Velkommen aan Fischwinderink, og akkurat det siste Orlig og sjåmannadøven og i Klaksvøk. Fischvind tentor bøgnløs og i utvarpen og kringvarpen og har vi røysene strøyma over bøgnløs og norrløsnen. Og vi fra vågjeren så skal jeg aller først bjøve øynene styrtakeren og hovedspersonen at han for Orlig og sjåmannadøven. Velkommen. Og året tøtt til at bjøve velkommen Karl Birger Isaksen. Gjørs vel. Og vi byrjar i kvöld ved at røysast og minnast Heine og Heinesen. Takk for det. Og så får vi gjøre, og vi vil bjøre det for hjertelig velkommen vegna førre. Og som Jan Brian Wittfeldt kommer at støyre vegna sjåmanndagen, og alle flokker på er. Og vi vunner til at vi får en gåan og lovlig fond og kvalt, og vi får svære på noen spørninger som tilsitter inne vi. Og til neste jeg vil si til frutjakvældet, ta vattfrutjak Klaksvøk og fiskekapping, og leierdagen ta sådan dæveren som man kallar for familiedæver, til frutjakvældet i Øysene. Og ta bjøver til Øtlund Føringon, hjertelig velkommen til Klaksvøk og til plass for Øtlund og ikke kosta næka, alt avkjøpsa for sjåmanndag. Så hjertelig velkommen, og gjør så vel jobber igjen. Stora takk for det. Stora tack för Karl Birger Isaksen, alltså en av styrtakaren och vi kan också se huvudpersonen att han för Orlig och sjåmannadagen här i Klaksvøk. Nästa 2 timmar färra formen i politiska flocken är tjekast om hvordan nutja fiskvinn og lovgavan, loven om fyrirsidning av sjåfondje, røynest hiertil. Og just nu får vi da låta det opp om tar tatter og just en nøyskipan som enn ikke kommer av virka. Her vil vi hoksa om skifte fra verande fyrstia skipan til denne kvotskipan for heimaflottan, som skal fremjast av nødjarnon. Skifte samtidigt og i galdande lov om sjåfondje, men under vittjeren av lovoppskottene vetor iva hos fløyri oi om ta nu òsne ratt av reka fyrstia skipan til frema for denne kvotskipan. Hvor jeg stod og hava politikerne i det, og hvordan gongst vi fyrrøying noen til heita skifte som skal fremjast om minni enn 5 måneder. Og en annan pastor som lett bojet ser han futjarlige pastoren av nøyskipanene. Lovar oppskott om vøyegjøld var ikke samtidigt og falt i borstor til løktinge for i sommerfrøy. Politiska telvingen om futjarlige pastoren av fiskvinn nøyskipanene tog framvis ikke lio, og lovar oppskott om vøyegjøld skal lettjast for løktinge av nødjon. Men hver utlidende 4 brøyere semje om hentan pastoren av fiskvinn og nøyskipanene. Fiskvindtingi her i Klaksvøk en allmänna fontor her òsne avhøyrerne få høvig å sette politikeren spurningar. Sattni i kvalt fer mikrofonen ut i salen til spurningar. Karl Birger Isaksen hever jotta at genga rundt vid mikrofonene. Han skjønnliggjør til pleierne å være her som han Så her har det langt og nå en spurning, så at djev hon prei om det, så kommer det av listan. Til 17 i kvöld så tackar vi ett omfär ut i salen här som tid för hur vi har sett här som tjej mannen och som tjej flocksformannen och politikaren tickara spurning. Så äntligen halvtiken i chattor tekniken av listan Jakob Bircher visst det här var en uttouchlig spurning till panelen. Och pallbord i kvöld alltså la mig presentera där Charlton tar kända män alla samlar. Vi ska ta det från ett listan som åsne som vi har valt att placera där här i panelen i kväll så det först Jörgen Niklasen formar i Folkaflosjonen, Bara Støy Nilsen formar i Sambandsflosjonen, Axel V. Johannesen formar i Jaunarflosjonen og Lackmauer, Jekon Skårheim formar i Kjolstøyre, Høgni Høydal formar i Tjauvaldi og landstorsmaur i Fiskvinn og Malon. Bill Justinsen Arne vi kommer til Bill Justinsen så det Paul Mikkelsen han formar i Framsøk nå landstorsmaur og så det Bill Justinsen tinkmaur for myflotjen som møter vekna Jenis Aurena og ikke for komme her i kveld. Hjertelig velkommen av Fiskvinn og Tink til Tjei. Reaksjonen var imiskar ta loven om sjåfondje var endelig samtykt vi 18,4 og 15 og i møte hin 12. desember i fjør.
Loven kommer gilde 1. januar, hun og virka og går 6 måneder. Vi får bruka næste løtene tjekkast om disse lovgavene som virka, men jeg kunne huksa meg at byrja vi noen holdt sjøten omfære, og lyd i øvelse, her tid, tjei, få og i mesta leie 1 minutt parst, til å gjøre nødjo fiskevå i lovgavene tikkere iviskipa i skosmal, og om det var dyrve og hodel til, så kunne det også gjøre en karakter og en skala fra 8 til 20. Men altså, tøyen avmarska, vi har kvalitet til å tjekkast, men hesten omfæren det maks 1 minutt, så sier takk for det, om det litt eller ikke, gjerne må det være stittre. Jørgen Niklasen, du den første, gjør vel. Ja, la meg byrja vi omkring gåen. Altså, parster av lovgavene det samme som vi framan undan, og det halte ikke sånn godt, at oppskottet om veigjalt fall, god av lov, men den stora katastrofen den övesan man har skapt och gevinne. Alltså övesan som har gjort att ungen vinnande følelse tryckan och på näkramat. Det ringast av lovgavene till Uppsöland, hon må fjernast och ta vi en fast. De reaktionerna vi såg ju där till översudgevinnande, utflottningen i långa minkavor, så karakter från 0 till 20, för inte att det var 0, så 2. TV snackar en dum på karakter. Men så vi alltså skalt vi var god andre Klaksvik till att nu. Takk for det først. Han var første årene fra her, Jørgen Niklasen. Så det til bare støyne, sendjes vel 2 minutt. Ja, takk. Det som jeg halte vi fiskjønnerkjøpen at hon virkar så just som hon var, eller man kan drakta med förra virka. Och till att samgång klockan nu regnar en ondan och säger att det har skett så var atlan vi skipan det skiljer ju helt tar ju helt stand inne för det tog som tar sätta sig för att göra det vunna väl eller att visste då vunna väl och om man kan se något gott om man så kan man säga okej, det blev inte så drastiskt som man hade väntat. Det blev bara kan man säga 25% som blev tidsen på sjur till Uppsala och till Östmänniskakvoter. Så det kan man säga vara fäcknast om att det inte blev drastiska än här. Men hvis man gör så stor indriv som fisken inte man lägger upp till, är man först teker 25% av kvoten, så igen teker några 100 miljoner eika in i Jölton, och som det sista så är ska ta ifrån få människakvoter. Så sitter sig självt att det för en avskan. Och det har vi ser inte minst till Klaksvik, vi har kausen här i troblökar vi att vi går ut och vi satt att skipet färg ut av fjörn och så vidare. Men det är ju avlöjningen som man visste för att komma. Så karaktär 4. 4 till fra Barja Støy Nilsen, så det til Axel Johansen, kjørs vel 1 minutt. Jeg har alltid at loven rymlig gau som kommet. Hvis man hikker etter verande aktøren som var i vinden i Arden 1. januar til 2018, så har vi de som er hjemmeflott noen her i Ginchit, eller finnes 100% av kvotene som du høtte fra noen. Hikker man så etter vinden, går i Ginchit rettelig vel til dømes i Berenshavnen, så har man 5% av kvotene her fra noen, og i oppkjører vinden. Her vil slå minnes til at her avregnet vi i 2016 i trutja for seg størst, så det var trutja en skjøn. Her finnes 46,5%. Medan så 8,5% färre ut till människakvoter och 15% till uppsöle som verande aktörer och nya aktörer kunna bjuda jaunbjöds och på. Dessa verande aktörer finns ju rättliga goda försträder, medan nya aktörer också har en avsam möjlighet sig för mat, men så han det kommer till uppsöle i kapping med verande aktörer. Men det kommer att låga så tulja sig än om vi skulle hålla där så allt som virka. Ska jag göra karaktär så får vi helt finns ju allt mot det för ungen bliska skipan så står låga så göras, men det vill ge en ett åttadel. Ett åttadel fra Axel. Takk for det. Så det til Jekvan Skårheim, 2 minutt, kjørs vel. Ja, det som jeg alltid at alt dette her fiskevinn i kjærkje ved snusjom og fiskevinn nøyskjøpen ved snusjom, det til at man har rønt sagt okkur som skulder for å hente, men vi ikke klarer å leve opp til det som samgånga. Vi var sånn til øyne parser at vi satte nøyt lese samgångene, nemlig årsaker av fiskevinn i oppskåten. Och det som man så ösnigt vill säga till att man är rönt vid forskjelliga matar för att få en undertöke är att pjössa på ett ting för att få ett land i jöknon. Och det är det som man ösnigt ser det. Och det så vi till att det är en avskan som kommer samhället. Det var annars det som landslagsmävaren och samgång kan passa att det är en avskan för att få, men helt att alla kunna växa. Men och det är problemet i häson. Jag vet att det finns en fiskvinnörskypan som inte rycker. Och hvis vi ska ge en karaktär så har det ett färd till en annan skala och vi ser ser det vanligt. Ser det vanligt, ikke tala, men til røsning en karakterer. Takk for det, Jekvan Skårheim. Så det til Høgni Høydal, til å gjøre neste minuttene gjøre fiskevøy-logavene til et skåsmål. Kjørsvall? Ja, og kvalda sommet, og takk til fyrkipparne Karl Birger og Esten for å begynne vi minnegaløtene for Heirismannen Heino Heinesen.
Jag vill säga att vi gör fiskvinnerskiparna som har haft en tunga bord så vill vi gärna efter 3 mätningen och i mån till det politiska ändamålet och ta gå tattnar som är ugene hur det inte månande mer strilt till nej och tvär. Och i mån till alltså det värst tar något tattnar om tojar så är det inte månande bättre än fruktaskonto 4. Och i mån till det som har sagt om henne bara ta var här senast för 5 år sedan så det kan ju fram ur väl. Och därför är det gänga väl om vi virar det som är och rätta på att det skavläggar som är och så vi får allt det virka. Så ser man om till vill jag säga att fiskvinnerskipan vi gör snimse väkten och så har jag nog sagt 6,5. 6,5 från landstorsmannen. Tack för i Högnhöjdal. Så är det to Paul Mikkelsen som är färdig nästa minuten till att göra fiskvinn och lågavne till ett skåsmål. Gjersvel? Ja, tack för det, president. Och jag har alltid att skipan som så att han har att ha varit i spel i 20 år. Och äntligen om man fick en ny stå så kan jag säga att det är väldigt rätt skuffad av att just det vi kommer till. Och årsutningen att han politiska utdelningen till där verande ägaren är allt och stor. Och det gör att han pastoren som alltid var uppe söla och nu blir några människokoden vi och är för lojt till. Så det att få en marknadsskipan att virka är absolut i underkant. Så hvis det så ser ut i löten. Det kan säga vi till logga vi har löten. Så då är så att vi har möjlighet att bättre om skipanna. Och jag hade isen till att vi lägger löpen till en förlöjt till virka och lyckas som folk har vanseviarna. Och så tycker vi till att vi får en månad mer på sig. Och jag förstår inte ordentligt den här tryckläggötan. Men doktorn chattar på det färdigt. Ja, okej. Men trycklägg är inte vara det som är bench för. Tvärs emot. Karater? Kan jag säga 5? 6,5. Det ska stanna. 6,5 färran skåsmål i karater från Paul Mikkelsen. Tack för det. Och så är det Topel Justinsen till den sista vis någon första omfärden till att göra fiskvoj lagavne till första skåsmål. Gör Jag har alltid inte att fiskvinner lagavne har väl runt än. Då är det ölla tro att göra en karaktär. Men och det kommer att häka några år. Är en han lagavne har sett sig och är hon finner så första böjna stand då. Men jag måste göra samgånget här hos att hon har tidsit han disten upp att färra in i händan hon kallar bardia att röjna att leta upp för nutjon lotakaron. Det alltid och i sig självon ett brakt. Och jag alltid att parstar av fiskvinnerlogavne och ekviliga rätter särliga det som hever vi människorkvoter att göra. Jag alltid att det är den bästa maten att låta politiskt ut till att bruka det som det är så lätt kallar beauty contest. Men ta få alla föringar möjliga till att lägga en atlan fram för myndelagen och säga så läsnar huxa vid att göra. Här får man ofta en sådana katerin. Ja, hinvägen är det flera ting i fiskvinnerlogavne som är inte damer. Det kommer man att till. Men jag vet inte hur man ska ligga. Ett 5-tal, 6-tal och så hårt. 5 och 6? Ja. Ja, tack för det. Bill Justinesen. Jag skriver lugga ner 5 till 6 här alloj. Och så har vi alltså fiskvojlagan finns ju allt från en 2-tal och seravanligt upp till ett 8-tal som var högsekreterare från Lackmanne till 6,5 från Paul och 6,5 från Högna och så mellan 5 och 6 från Bill. Vi skulle synda vojar i texten och jag vill säga att ta i sätt och fyrdaget att tjärche så hejena huxamaren är synda mera slaviska jöknegång till att tog som vi färre fram och i samband visa fiskvinner lågavna. Men så var det att fiskmalare kallar inte tundafond. När jag bara säger det på en väg, jag hade vi täcka bara människor på en väg. Där har fyllt nog snäck i tjärchen och jag alltid att här är just utlåda här. Tillsammans är talan om 41.912 tons av svartskafte, 8.694 tons av makrel, 6.520 tons av norrasilt som är sett av och skulle låtas ut som människokvoter i år. Det var en boskapsföröring som mätte till att ha video och stå på 60 miljoner kronor om hela nökte var skältar av uppåsölden som har varit 4 år.
hetta en go skipan på Justinsen tur vars in ju att tur röstian till allt det bästa som var vitt men kvärt säga är hetta en go skipan vi människor fått någon. Jörgen? Jag har alltid att det här är en politisk omfördelning. Det är inte lovligt. Det är en politisk utlotan. Det som förarna vill det vara rävligt för. Och så har man dalt ut ett av sin kriterium. Här man har utelukkat parster av fötterna, bara vägen och så vidare. Men man måste säga under att ta ut det så är lätt ut. Ja, men så lät det ut av en slugan hatt att det som tackar emot det kunde føle sig trygg och kunna göra ullöver på det. Och för det första har landslagsmännen i Böltemann i 8 månader. Så förlangar han att Jesus nu skulle visa innanför 30 månader att de får det bara till. Alltså en kurs som finns vid Vindlöv, jag vet inte hur högt det finns för det, borde vita att det blir inte till. Och de som så får långre löver får 2 år, onkur finns ju 4 år, till nekfarløyte til å kunne prekvanneka og til å gjøre uløvner. Hvordan er mennesker kvotskipan se ut hvis du råd for borgen? Ja, men så råd man for borgen, så måste du hava långre åra med alt prekvanneka. Så hvis du skal til gang til Vindeløy, så vet en for at i oppstarten, altså mirakler finnes altså ikke så nek på god så ikke. Altså det er ikke tog, altså ta i ånder få 8 åra løyver. Her utskriver man 30 måneder var løyver. Her kommer nødvendige aktører til å få 30 måneder å vise det, og landslagsmennene bor ifra, at det var nødvendige omsøkninger rundt i hest, og ta kunne ære for å få det. Altså, så skal man tenke det fra at resensmål finnes det. Så, altså, et politisk omfordeling, men det gjør det på hentamaten, å halte vinnene og en måte for sport. Borasla Nilsen, du har dina rötter i Vestmanna och Vestmanna var mätt som en av de plåsarna som kanske fick mest på sig ur människakvoten. När stod en glädje med eller ett vänblott med? Ja, jag får inte annan effekterna som det som Vestmanna finns och försåg Östen Västeröst generellt. Och då vi säger, idag är mycket matan till att jag alltid att det som inte fyrs ser ut till att vara syntor. Ja, jag har alltid parsta politiskt ångsväckna och det är sjön det alltid kält politiskt skrivande. Hur står parsta politiskt? Ja, hvis du hickar efter landagården kvar kvoten när 8-9 och säljer stora pastan så är det också kött att sucha kvar eller kvar i tinglim sitter de öknen. Men ta det sagt så kan du säga att ta det är så lös att verande aktörer som ju har uppförst sig så är som med landa Chowald vill de ha det göra vid att kvotblom sätliga 75 och har så uppbyggsa störst visse mycket minst i Norge Klaxvik i Ösna men Ösna är sånt land någon och nu ser man nej det ska inte bara till att vara så effektivt som heter är det det ska petta sontor och delas ut till ärar och min vän är att affär att geva Onkosväckna heter ni något aktörerna möjliga att präkva sig vidare och göra det överkänt har verande aktörerna till väl ändamål i sig själva men i överstoj om det som är hänt i vikarna om det vara geva ett större samhällsligt gagn än den undanfarna skipan som är och det är väl ändamål i Ötland till det i överstoj att vi är i knallhärare kapping vid Atlantheimen och det som nu föreligger i fiskningskipan och i Ötskåten till Onkosväckna bättre inte om det här kappingen. Jag kan skåra med det var ganska inte ovantan att norröch för att få några särskilt på sig ur människakvoten och det var inte mest som att det var mest upplagt då att läta människakvoten till och urslut var gåsens socialt tar ju det här kom fram och gör kvasi till skipan vid människakvoten. Ja, det skipan vid människakvoten är inte en gång löj. Jag har alltid att hälsa maten är gärd på här vi skapar kuilar i åkra samfälla till det är så att man ser till ökör uppe med ökön. Hittar vi efter hur fiskvinnlöka virka i Arren så var det så att de stora aktörerna som var i marknaden som var vi i fiskvinne tar själva ut att switcha till att kunna göra oilever i samhället och runt om land. Vi såg det att det kommer nytt viske i Fuglafyrre, kapaciteten i Kotlafyrre blev också bättre och i Sori har man också just ett störst viske på Einafyrne och så att han hade bränt en fredsrätt. I alltid att detta visar på det att han skipan som kort i Arren så var inte fri i marknadskraften hon rikka och metalliga väl. Och tog alltid att här som hese flockar har gjort vi att kuila människakvoterna in och att kuila ökene sunter inte en gångt life i akkurat samfunnet. Men kvart är gärna via spela vi i sin möjliga kring landet?
jag har alltid vi är dåligt rättliga välkringlandet och det har också varit dåligt välkringlandet. Det är nog en av försörjelserna. Hvis man inte ut ur vinnene och sälja sig ut ur vinnene, ja, så är det som kommer hända vid ett avslöj. Men vi hittar efter hur det har varit det gick väl i makrelen och vi fick till och någon mera. Ja, så sa man också till att det kommer flera visker runt om land. Bill Justinsen, ska nog komma till samgången när du är markerat och slår svär på den kritiken, men Bill Justinsen, du säger att det bästa som var i Fischernuskipan, det var människakvoten där, det var ett gott attack. Rådde du för Borgång, hur ser hej skipan människakvoten så sig ut? Så vant jag att tandparsen har varit uppåt större. Hur större? Ja, det har ringt att säga. Men jag har alla visst att det är öjla nöjligt att tar man gärna nyskipan så ska man gärna väresliga. Man ska inte för ekosliga att verska. Hända samgången att läsa öjla ekosliga att verska och till döms framsökn att allt skulle färra upp på sölo. Det har varit en röjnkatastrofa. Jag hade att alla nyskipaner skulle följa sig fram. Så snarare samfället är färdigt till att inrätta sig och reagera. Men det är ganska väl rätt att haft människakvoterna och synd större och ganska ivra synd längre aramal så som onkel vill in ja. Tog jag att jag självande tog att präkva sig som särskilt som man inte lutakare hvis man har en atlan om att göra något spilt nytt. Det har vi tro på att präkva det efter bara ögonen och are. Men det är just en början och det har blivit sagt att du inte har funnit någon fiskmalaran att man alltid eftermäter ösnen kvossio i byte var fär fram nu. Men kvar är kritiken om att det är talan om politiska omfördelning, politiska utlotan. Vad säger du till det? Ja, det har vi ångat troplagar vi. Jag håller till det här politiker skulle göra. Alltså hvis man ser att ökar i landet inte bara geografiskt men ösnen männingarliga har bruk för en politisk attack så är man att bruka till anbud som man har politiskt. Så till politiker sätter vi till just att omfördela. Självant till main person av tojen är fair till det. Alltså till omfördelar jag futcharlåna och omfördelar vi loka och alla med jacknon. Det just ösnen fisk vi lokalne. Det är så inte något kriminellt då. Högna höjdal politisk omfördelning, politisk utlotan, heter parsta politiskt allt kvärta fettlen nior. Kritiken är över nog så häftigare av människor på Chiban, inte minst efter att någon och aktörer var sett att det som finko. Vad säger du till den kritiken? Det var åt ni var vantande. Det som kanske inte var vantande det är att det tycker som att i det ber det till att komma vi och på halton och akar och mot först utan att han som behöver första fram ständigt svarsfyrda. Kan man det? Till dömes så säger politisk utlåtning att som jag har från mannen i Ivre att landstingsmöten blandar sig på det hade ett konsultat att det var inte gjort. Det var just efter en skipan här så en mediker nämnde allt som det känna. Och det är så kan man säga såna meningar om och det är rätt kriterier nu andra. Men så är det just. Och i Stockholm så vill jag säga att skipan med människakvoten är den näst bästa skipan. Det bästa är att bjuda ut och till Mjörle så faktiskt bjuda oss framåt. Här är avbjörningar till att kappingen så ojön. Så detta är möjligt som det samtidigt inte någon. Och vi tar så görsta som man är runt nu och kunde nästan ett med det här. Men då har ju kritiken att ni har är nog så kraftigare. Han kommer imsastan från. Då har det så sant som kväll i utvart någon stjärna av på Logic vi sa att huvudsaksargument för inte att göra värna på Logic en människakvot och ta ständer ända på skrift underskriva är så att här är att det är parsten samtidigt som häver utgång till showfond från undan och häver en fulla styrke från undan. Tog skulle ta inte ha människakvot. Är det ett argument? Alltså tar vi då sett några kriterier och en mat att göra det på så att det som helter och så var kon till finna jag kan månda vara 30 en till omsorgare som kunde föra utvarp och klä om det. Men är det ett argument att aktörerna från undan har kvot och aktörerna från undan är fortfarande starkare? Ja, det är alla argumenten som eller grundgivningar som är gjort där för just utlåtningen är byggt där och att det är säkert grundgivningar som är i kundkärna öron. Men stjärna var på Logic säger inte finna att först vi lokal eller kundkärna. Ja, men vi såg ha med för i året så stjärna vi stjärna för på Logic eller stjärna av en på Logic. Så kommer det att han är sen till alltid. Det är inte så att det ska förgänga. Vi tar just low och kuncher som ger en möjlighet att stått i sig människakvoterna att nu inte lågavne här som allt för var stångt är nu tvär horar tja donanlig vindersfart som är allt land att komma in. Anna är uppe söla som är tro på det som jag vill säga och så är det människakvoterna.
Och här var för allt stångt. Vi var ju ändå kostar vi vidgörst och det var sagt önek som pura till läsen lofte. Så det månader nu utan. Men kvot nog kjol. Ja, månader utan att kursi ha löver och telefon 21 på våra buttar år. Ongen hur vidare att så nu en skipan som öppen har kanna och öllum vidgörst och öllum det som för var dolt till noljöst. Och så kommer han man i kriterien där rätt då. Men när kommer vi nu akaren om att det ska vara en part av det utlåtning så vidare. Det kan det bara svära på att det är 81 för att säga att det är det inte. På mig sen vi skulle göra texten på mig sen to säger ju till den första inlägget att du var nog så skuffad av urslut någon to så för där en opposite part som var next story än han det som det blev till. Vad säger du människor kvartner? Ja, men nu lofta lösen där alltså jag hade ta i världen pelagic söker. Så är vi mer hur spyr hur söker egentligen världen pelagic. Da man vet att från någonting här var det en rätt stor part och människor atlan den parten som är lodalt det var atlan till andra att komma fram med. Till kvar skulle annars komma fram med. Det har vi atlan till lucka för början nu heter vi atlan omfördela. Men ständigt här i kunchen och man att annor än verande aktörer skulle vara nästa. Jag vet inte om att vi kommer göra det men alltså ut från en politisk ekonomi så heter vi atlan om att omfördela. Omfördela man betyder att man tar från dem som har till några är. Jag gör dem åter i jungla människoskiva. Det då är ju en mening att det här till för takt eller tillfälligt inte takt. Men människor kunde så inte just politisk omfördelning? Jo, alltså nu är det så att jag nämnde det och mättat det här. Vi hade det sent en läkt ute. Man akar högna höjda för att sitta och planta sig på. Och det må vara det att anstående manglar argumenter. Är så 100% säker på att nämnden som har gjort det här arbetet har gjort det bästa samfund. Om det är rätt, jag har från första dag jag var skeptisk om människokvarnar. Tog jag just att jag får hämta efter att skriva då ett papper på hur man gör. Men då ska för ut att göra det i praxis. Då är det tropet. Och det är tropet. Och ursligt är det till att jag vet att jag finner 4 eller 5 eller 6 nögt och resten är onögt. Det är en situation som man måste vita från någonting att det är så. Och det blir så ursligt i Joar. Vi skulle lyssna på er till att till tecknar hemma kan nämna att det är Axel Johannesson, Jörgen Niklasen och Agne Höjdal markerat dåliga. Axel Tor inte haft ordet stod fast först så Jörgen och så Agne. Ja, så man får åter till kan hända i lagtingen att det uppskott för Jöknen. Nu har jag Jörgen Niklasen bara så en Nilsson tecknar som att det är Västman och Vauna finns så framvis. Men vi startar som vilja. Så att det är brötningar och skott som tar akvat berg 4 så uppåsöllan och människor kvoter vill stryka här och det så var det vinden i år det finns ju 100% kvoten och nästa 8 år. Men de spyr folk ut i samhället så alltid de spyr till om till uppåsöllan. Så det kanske 30% som gör det. Och spyr man tänkte om till människokvoten så är det så väl under 30% tar under vi tog. Men spyr man tänkte om till vi att vi gör att det lättare som nudjon aktörer att det som är att vinna och det är av i tog. Så ser en rättla stora pastor för att ja. Och hvis man säger ja till det så är det på två mål. Till uppsöla eller människokvoter eller beauty contest som man kallar det i främmande mallet. Och det är så samkommen hur görst. Jag håller själv uppsölan är den bästa maten det är objektivt. Bjövar man som har hotel till. Men hit är en mätning ska fram. Han mätningen är så fram och hon inte fram politiskt fram. Självt om det är några cheatingar eller cheating om det är det. Så inte funnit över landstrån och inte samgången och inte januari flashen och mer vid det helt och inte hinner bara samgångsklocken. Till den som är mätt ut från synon förlagon Onkel var det missnökter och så har vi landstrån fyllt till mätning som hon finns från. Men Axel han säger du har rösten forman det tar den nu inte på bollen och ser från bollen som blir sektor som skulle göra det fackliga grundlägg under politiska nöjskipan av fiskvinn. Han var framme så sant som gjorde på mitt i det och visar ja men här är det flera material låt ut på att hon nämner själv här uppe så där här beauty contest som blev människokvoter men han slapp inte att vitchera boar och avlängarna karriärer samman. Hur kan du vara trygg vi hese skipan att du fast eller blanda skipan i sindra kvarjon tar du hur forman nu skipan den fackliga nämnd så säger ja men vi slår på en gång till att vi rätta samla bra spektrum. I alltid man lustig och i alla som kom by beauty contest och uppsöle och grandfathering och så det rättande. Det var lustig här. För fram att du fart inte lust samma spel i mitten där och Gustav reagerar på karriär och för att han bäst luster för den samla blanda packan är. Ja, det var lustigt här på så alltid ösn i minnes såna som var ju här på att han där igen var han Jordan samlade under svärtes att för med udarfärja. Han säger till han alltid till att konversionsskipa. En pastor för ut som sövde rättande och en pastor som uppsöll halt. Nu är det en blanda skipa som ersätter värsk. Första är det kan det vara några avpjöngar vi avklara människor på att är uppsöll är så framvis. Ta kommer upp att köra och ta hem det.
så är det näck lättare att få att köra samman upp på söla sövle rattande och människor kvar. Men också så långt i processen att det var 16 tar man hej ser från den nivå ser från bollen inte säga att urslut i AUS processen är tillgången ver en blandeskipan och tog åt det ganska att ratta ta fackliga grundstöj in efter tog långt ta. Ja, det schalt han kom tillmäle skulle arbetsplatskan kom en tillmäle om man blandar och skipan. Så trycker vi ösen till vi brött på lite sådana. Så är det bara att till säga tingfolk och tror tingfolk luktar och säga tingfolk samgångar så vill jag att ha en avskan till osämjer så vill jag göra några sämjer lika mycket så tillmäle så ut. Inte bara politik men det är så att jag tror på att få sämjer så stor mal och luktar inte något man vill om det har runt och ja nästan alla toucher och ta finna sämjer så vill det göra tilläggar och skapa en ösning mot till det som optimalt. Nå det borde launch första gången Niklas han så högt höjda. Ja, jag har alltid att med det är den undan. Alltså omfördelning är det. Att man politiskt är avgjort att estringar och norringar tider utlokar och så får man vojare och så får man politiskt in i vidgärnar och då har det på mycket sen säga nu att det var inte spårningen och lov och regler vid världen pelagic men det var att politiskt känner mig att världen pelagic inte skulle göra. Alltså det var det han säger bara nu. Alltså är du inte så att komma den runt han? Alltså är det en omfördelning man vill så gör det. Alltså kräkva sig att han för faglighet sätter han nämnt. Här sätter man som forman ett välävne till tjåvälten som folk inte vill ha sitt lögtänken och vi kommer då ska så täcka avgör. Alltså folk valde vi kommer då fra och så säger att det inte är politiskt. Är vad det hänt? Hvis jag har sett han nämnt kallar han ohäfta och säger formar ver ett välävne till fackavlossningen heter fullkomligt ohäft fagligt säkert är har vi inte lise och inte se och onke avgjort alltså det är ju ver morla och sånt. Hagen Höjdan. Ja, jag får bara ställesliga melda till att det är utfinningar som är emot loka och så lagt inte samtidigt, det är lite och som man samtidigt också man lagt fram. Det är utfinningar som är emot att ha avgörande för artiklar som inte landslagsfolk för mot de landslagsfolken. Men höra formen fackavlossen för fram på den maten. Ta är det kommer så långt ut att inte folkets land under hur kan falla sig tryggan finns nog alla upp från fackavlossen. Och i hållet till jag vill att hålla värst och jag skiljer inte att en journalist inte säger det och spyr han för att man kan stanna så sig för folk som är rätt arbete för land. Det man säger. Men nu går det också med att nu går det också med att ja, men så ska men det som skulle vi bara. Det är att är alltid att skipan människor får så nu runt en affär. Hon har präkvat. Hon har präkvat att det är en otrolig rykva av folk i förrjun som gärna vill bjöa sig fram och skapa vidare på ur och tillfång. I allt det här är en otrolig tydning av mycket parstre att det är så här Jama. Man får 38 omsökner och det står där 2 år fräst. Här faktiskt säger men hur vill jag göra några för mycket öde för att få mer på ur till allt är ommättliga poster. Men jag har sagt att du låter ut vidare för 60 miljoner för var det folk inte bjöd fram och ha parstre då. Alltså hur vi det heter alltså Farman fackavlossen sagt att det är inte rätt maten. Vad vill han så göra? Alternativ är, hvis vi inte hade gjort en fiskfinningskipan nu, så har jag allt tillfånget som är i förrjun väldigt privatiserat, tjattheimen som är som så köpte och säljta vad gör. Det här är inte en politisk utlådan som vill näka. Eisen är allt han nödja tillfånget som vid politisk sammanhang få att förja, inte bara vid som sitter landstur, men allt lagt in att han fyra. Bara i hesson välskajen är det kommer mer än 100 000 tons. 120 000 tons är kommer vid politisk avgörande så vi tar hacka och kvoter och finns till förra land skulle det bara vara givet ut där som ett alternativ men det har vi svär på ja jag kunde också med lite jag kan svär på det från jag så för alternativ så det är inte många kvoter vad är det på så där så nu blir högt ni höjt att journalister du alltså låt oss konfera åter till ta och i makrelkvoterna till förrjun hacka ta valde man att ta 40% av kvoten och läta till alla ärare flottan. Och för det var lugga som fyra vid att man kan inte få en större männing. Och är det så trött av att höra högna höjtal säga vad åkara politik och åkara fiskfinn nu kipan hej ser ut. Alltså, det är verkligen ett hand att vi vill ha en vinno i männing.
Vi har inte möjlighet att komma några aktörer fram här. Det är det eisne kommer där sett nu tøyna. Och kvärt är trobelegen och tøy. Alltså vi men vi tåra säga. Han har ett löser till för det vill lugga kanske kan ta iver att rulla ut syndrer till hur ska du komma in hvis du inte kommer in upp på solo och hvis du inte kommer in människa kvoter. Hur släpper du så in och i vinnarna? Till dömes kunde man sagt att några kvoter tävlar bjöd ut till han som klarar bjöd sig fram och på bästa hot. Det vill säga Herman. Hur ska bjöd då där ute? Han som klarar det största människorna. Och det största virne för landet. Det vill de gjort och här vill de inte utelocka näkran och vill de inte gå med. Jag har sagt att det är det vi gör. Vi vill ju ha något in och så sitta standvitta inte gå med det. Jag vill ånka det gå. Ja men först är det biokontest då. Själv man gör det ja. Alltså det är han som klarar att visa att det här är en männing och det här vi att byta det ut i målen så att ingen ska få hött i pontan. Det med i en trobelage. Högni Höjdal hever nu människakvoterna kommer ut. Beinleis för in i blanda sig på. Till här var en omsökare som tar kanske vill ha innaträtt. Resultatet är nej men här är en omsökare som han kom ur Bulgarien flickvande för att kunna hitta narre på och så minkar han tillmäle alltså tillmäle som nämnde vi alla har funnit mindre kvoter än tillmäle från nämnden. Alltså är han en gång fyllt nämnden. Det nu har funnit en torrbärs att svär på Högni Höjdal shotlistan länkar och Florida att öarna har markerat men svär har stått bara på det första. Jag tycker inte faktiskt man har ett ora bridge med mig och Jörgen. Det som Jörgen säger var inte satt negativt som man säger. Det skulle bara säga. Och han säger människakvoter och han säger att ska man mäta om för att få en bäst på sig. Jag vet det som människakvoterna är. Men låt mig så spela att Arvis är det en touchande omsökare som är av gotten till att få människakvoter. Nej, jag ska säga något om att som är pura allmänt lagt fram, vi har fyllt tillmälen från nämnderna och så är det en fysisk mätning av en av som maler som ska ha en höjring. Ja, en touchande omsökare. Ta det till så är det allt allmänt, akkurat som alltid blivit allmänt till att sporten nu är så negativt att det är det en touchande omsökare som är av gotten till att få människakvoter. Ta vi vittgöra mal och i fiskmaleranen och känner nämnt. Så alla omsökare som har varit i rocken flera av dem i mitten här. Så väljer vi bäge upplösningar till omsökaren. Du väljer inte några upplösningar vi ser om det är en touchande av gotten i ett litet. Jo, tog att det må vara det. Att skulle vi ha varit av en människakvot och Jörgen var själv i att så måste det vara onkel som mäter om vad kan skapa näga och vad jag säger när det är. Tar man vidare omsökaren få att rötta vidtjärna. Det har vi gjort. Och så kött han mal livet så blir det här allmänt. Så för att vi har texten jag kan skåra den först och så är det Axel. Ja, jag vill bara säga att jag för att säga att det är harmligt att formaren och landslagsmären och fiskvinnmalen inte ser till att det är en stor avskan av samhället att han fiskvinner logan som sätter värst. Och ett annat som jag alltid underligt är att löktingen eller samgångar samtidigt näkrar två faktorer som är rättligt tojande för människakvoter eller för få människakvoter. Och ett av det är att hvis folkatalet var lackant i ögonen så skulle det ha en egen fördel. Och hitt var det att hvis arbetslös var störst så skulle det ha en egen fördel. Men det är i förrjun som hattar här är störst och med mest avskan, nämligen Soröken, har inte finns mest. Det undrar mig helt utroligt att det som lägger upp till och det som landslagsmären har pratat för inte det som också händer. Och det är det som vi inte åter i öllon här som här debatten om fiskvinnlögarna från till det att hända samgången börjar att man säger rätt men det händer något annat. Och det är att hålla folkförjölter och det är att skapa en otrygghet i fiskvinn. Att det har så tussar för det att Soröken skulle finna kött för den rättliga större part av människor. Jag syns bara det att vissa i mån till det fundamentet eller det som landstyr i atleie tar det kommit lökting så är det inte det som händer nu tar i människakvoterna vi bjöd ut. Det finns bara en liten brådpart att hur som annars hej skulle just hvis man hickar efter folkatalen och hickar efter arbetslös. Högni har markerat ska lyckas att lustarna hemma men Axel hur får det gå först? Ja, jag lägger bara mest till att Högni jag kan inte svära på om en nytt aktör som var framåt. Så säger han jag ser nytt telefonen så skulle onkel vara framåt. Och han så spurtar ju kvar så är det att han som kan männa mest säger han. Männa mest och människakvoter. Det minns inte någon annan. Samtidigt så folk har lojka och äkvat med mot att det är rävligt människakvoterna. Så det skiljer ju shortligt. Ta man tänker det här om det politisk utlåtning. Jag vet väl att jag kan att ta det är som meter fram att han vann den är om skuldsätter för tog. Nej med ett annat message till Jakob Westergaard var ute på Facebook och var ju var på portalen att han säger nu sitter att hej och då lade mittelsön. Han vill så långt upp politiska skipan. Han visste inte så för sig.
Och ska så gång där för att han illustrerar folkavlockren. Men som det är nu så är illgiltiga, ungen kan präkva några politiker här vi vill funta eller banda sig på i utlåtelsen. Men nu är det enda skepsisen här, och nekva stand du ser illgiltiga kallat ut, och andra kallat det att det är sån skepsis, kvärt alla två som samgång och lojar gera för att röjsa eller öka om allt och hesa nutju skiparna människakvoter som är sjösett och som är utlåt efter för först för nu. Jag tycker att det som har rätt att göra. Visst det är landstormar så sitter utlåtar vidare för några pengar. Det är alltid inte rätt. Och tar man så valt att säga, okej, vi har inte bara upp och så är rätten och parten för människor på det, så har sett en nämnd som har mätt över av sig av förläggare, hon har gjort några mätningar som landstormar så har fyllt. Utan att landstormaren, eller landstyre, eller samgången, eller flockar har lagt sig ut i de här mätningarna, så är det några som inte har finnit människor på det. Det är ju sådana vägombrott som man väl, och helt orättvist, men man är fyllt till tar man förläggare som är i mätningarna och sagt, okej, det heter till mäta så gör vi det. Till dömes mätningar själ, lukka för under där av Axel, mätningar själ som är lärt ut av anstak omsorgen. Det är inte allmänt kvar kriterier hos omsorgen och via är efter, utan när man för ner smal och vi tar världsskattelampan. Kunde det vara en möjlighet att man lät upp, säger, ja men läser så kriterierna för hvor jag som fick och hvor jag inte fick. Nu tycker du röna be om allmänt inled till det välkommen till. Tar man fiskmålar i Sverige på. Är det bara att det är några om man kallar det för förrättningshemligheter så som sagt. Det vill inte avduka allmänt såna verkskattlander. GT och tror vi vill det köra till allmänt, men tills man finner ju till kommer ut allmänt och alla välkomna så om allmänt inled så vet jag vilka som har inledslån. Vi ska småttla under parten av Högne markera och Jörgen till för år i nämnde rättsfilm. Och bara rösten igen. Ja, nu kom allt av banan att ja, vi ju hade bild. Nej. Får inte först. Jag vill man gärna komma armen så där. Nej, okej. Nej, jag ska göra så där. Nej, vi var ju inte heter vi att mäta om omsökt att bjöar just för en tillfång fram. Så jag nämnt flera för att det är ju inte okänt. Vi har tar man så som alla löver, tar det så en fyrsida som gör det. Då har man inte så att han Ivan till inte vet han vet ju i fjällmillen eller ute i allmänna rum på samma måte. Vi kunde nämna allmän arbetare på en ut, vi kunde nämna vinnerframma grund eller granskningar. Så det är så man en stor trubbelage till vantande allt som är av skiparna och är som vantande allt som alltså här kommer fram av landstorgsmannen. Det är det. Det att då göra vitta. Det enaste är över öppen och se kan man göra och visst det kunde visa samma allt det som är väl sagt. Bäge här som tänker i ödlom fjällmillen och i kanningarstora malen och i landstorgsmannen där malen som över hotelljande. Kostnaden är för passa och tog som det sagt. Och akkurat fyr. Men nu har det en vekt. Det nästa är att vi nu har så skipan en vändningar på den. Och så var det väl att finna det. Ja, det heter vi kriterierna. Man ska se det värre omsorgen. Men det är som välkomna för utbyte som har gjort. Och till ena som mat är skapa allt på. Det är väl öppen om det. Men du skapar inte allt. Tjänar show som är framme och skapar inte utblåser till folk i landet vi är gänga och akara god och femman för allt möjligt särskilt folk som inte kan välja sig. Det är purast överhört, det är det som jag inte säger. Man kan leva med och samgående som man vill, men man kan inte vara så längt som slagsformer att leva folk som inte kan välja sig. Det är purast. Så är det Jörgen Barr och Bill? Ja, det som är äglig områdande är visst ju man ska göra en utlåtan som heter. Det är ju inte till männing som lagmar och citerar med fyra, men det sannliga är en fyra virskapan, nyskapan, men det allra viktigaste är att tar man så letar det ut, så ser man inte vidkommande, du får trutja manar och röna det i. Och så tar inte finns allt att fungera, så missar du några andra färda. Alltså till att det här händer ner trångten till att göra ut, det som nu har finns är du utan i var äckviliga glädje. Och är spänt på att söka Gustav för att viska tjata man. Men tar man ger slut så må man ge ett aramal så det har man möjlighet att fota. Ja, så långt skapar det. Så samma var ja. Fyra år vi uppsöknar till kvarstår. Jag har inte att granska hesar och möjliga sig att upp kvarstår. Det kan så inte bjöa folk. Du måste ge vad man tar det ger så ger det ordentligt så det verkligen har man möjlighet. Barnesen självan. Som är alltid bra vars nu var inte vi är runt över till ungefär men jo det är ja till det mest men det är att heter allt den här möjlighet ju kan inte naturligt komma in och det ska undra mig och det har alltid landstorsbäraren skilter och sen svär på kvärt händer om 4 år. Dessa 4 dagar nu har finns en kvoton rymliga stora som ska på grund eller för ger oil kanske 20 miljoner klassan och det gånger väl så gånger 4 år och nu ser man okej, nu gånger händan här jottan ut och du först inte nästa år. Kvar politiker gör det. Jag tror jag stannar sig kväll att det här ger inte.
Hans spurningen Då är det värande kvoter som hade värande kvoter. Hans spurningen hungrar lust luften ska jag också är för lika bill och Paul in på banan först och så svära till på andra spurningen till senare sagna. Arvid runt det ungefär ja. Bill först. Ja, jag hade att här lever årsskiftet vidare inte värst. Det som jag alltid är spännande vid människakvoten är att det finns ett så ofärtligt störst växtpotential i uppsjöarfisken. Och vi har nästan inte sett spånarna i grejen kommer vi säga. Det har varit några få initiativer som har visst att det är öjliga virer och det är öjliga stora möjligheter för virusökning. Men jag tror att nökterna har varit så kolossala så har vi brukt till orskorna och vi har brukt till medierna som finns det vinnen till att få fisken upp, få han till haltar och få hans hälta. Men det är så omätliga negvetter och är våne att det är det som hettar med annat för att föra vissar är att det kommer att skapa fler initiativer vi vill göra uppköra fisken att vi får söka nya produkter och nya marknader och nya matar att göra ting på som kommer att skapa större virusväxter i våra landet och kanske för att skapa en fler störv vi har lönar störv innanför dessa vindarna. Vi söker några initiativ från varandra aktörer med andra är det igång vi har så rimligt vi att det är fantastiskt. Och jag tycker att flera slug initiativ för att sprätta bort ur häson och det är alltid över avhavers. Och inte om det är politiskt utlutan eller för sig kvärt och för helt i Orvich. Men det är spännande är akkurat detta att vi stannar gottene till en ekviliga stora virusökning hvis vi färrar rätt fram och inte brukar orskarna på att klandras för nek. Tack för det. Så är Paul. Jag kan ta under vid det som bara nämner att det är sig och det är att de skeptiska vid att vi människakvoten till det vad händer tar i det för lyckas som i spel och är det några som tar till det natt. Det är en ting som jag har varit skeptisk vid. Men här så kostar så pur öppen för att nu räna det är så det. Men jag kan också med att nå med andra för att säga att vi är här att ta Jörgen Niklasson spurte om vad är alternativet chatta. Vad är det du vill? Han tar inte säga att han har delat ut till alla tar som var fram och nåntan. Till mot 1000% av förrän går vilt. Vi vill då omskipa näka. Einaste maten var att göra en marknad kan man säga skipan som där spikte på så det hade vi stadigvæk till eisen gången att de verande är inte plus för nutjo. Men det blev bara så picka lite parster. Att runt det är människor tamparster människor det är så en möjlighet att öarna komma fram med. Och för att det som Jörgen Niklasson nämnde i samband vi världen så ständer ena sättningen att det ska vara manklande tillfälle. Det är alltså en orsök för att mittel andra är världen GT. Det ständer eisen att det är manglande tillfälle och i öknen ständer och öknen är så i häsförna. Jo, det man inte är hur så är världen här vi flera är undersökning GT. Jag hade här 80 undersökningar räknar vi tog att det har varit mittel. Här är det så i halt jag på en annan måte jag kan inte se världen på några måte mangla tillfälle. Det har vi också inte umynda mig. Vi skulle runt ett omfärd out att göra att jag har alltid att det som en konkret spårning till tog var om och Johan det är kvärt händer om jag tog låta ut människakvoter upp till 4 år. Kvärt händer om 4 år är det här att räkna som värande löve som nu är lagt ut och gör. Nej, alltså det som är samtidigt att en köpvis människakvoten och det ska vara människa för att komma igång och så var också han utan det att man är som tar kunde för ut av marknaden och komma fram med att och bjöa upp så. Men jag skulle väl ta Björnsson att här var det vi så där fyllt vi ju sagt att allt ska slås ut att vara en parst laser som är 8 år. Så hade en erbjudande men det är inte något som eftermiddag. Vad ska Västmanland fisk har vi göra till att finna löv i 4 år till så snäckt hansa svartskaft och sildermakre. Vad skulle det göra det tror jag inte år i färre? Ja, om det är visst så kan det köpa fisk och på sölden sälja SMS ju till Amerika för man blir ut om alltså jag vet de fisk och på sölden. Men kan du lasta med pasian? Nej, nu stäcker det. Det är att det är svårt lekvan alltså för det första vill jag säga att om medel är det nu att det är såna här fackföreningar som söker slukt och tar visst hur stort potential det är om att men du måste svära på och Eisen Sound vill just in sen då att det är som det snurrar som att det kan skapa virusökning. Och det som jag kan säga alltså tar vi samtidigt till låna så var det var så mycket möjligheter. Det första som vi lade fram var att man bjöd
tillfånge ut till att avstå öde landet. Vi skulle spela upp Agne. Så ja, jag skulle bara det. Jag får att jag svär på vad hänt inte att som inte människor fått det år. Vad hänt inte att ha om 4 år. Ja, som lagen och kunskapen gör så är det så att du kan få det för 1, 2, 3 eller 4 år. Du kan köpa en söka om att ta åren i färden, men det är stöd att vilket att du tror att säten för jag får det är att det är till det värska att han söker om. Du kan inte sälja det vidare eller bruka det till annan än det som värska att han snurrar om. Så det måste bringas till tillvaro om man skriver omsökningar eller för att uppsätta och köpa. Ja, men du kan söka först där. Så det här ligger ut att en avgång till vilken vi skulle bara se att här rätt. Hetta vi kriterierna, alltså arbetslös och facksamhället var ett och i uppskottet så får fram en ting, men det var så brått att det var eisne vantande avgång till tillfånge. Vi stäcka tjatchen om människokvoter här att komma fyllan och snack. Jag tog det fram om till det rocknar vi att för att komma ut med drivarbojen i oanse om vi får ta som har valt annat först. Större tack för handa parsten. Till här är totter ösne och just nyskipan i atlet tror vi näkrar är Adamon. Och en annan är att utländingar skulle ut ur Oknarskarna fiskvinn och Tjeckve. Det är samtidigt för lagtinge. Lagen om fyrsinningar showfond säger att utländska Oknarskaparen skall ur fiskvinn och Tjeckve innan 6 år utländingar har till tjejer av och han här avsättningen här kunde vi se avska Atlanta på ut Kausna här i Klaksvik till samband med Vörn och fiskmålaran kunde utländingar inte sätta flöjde pengar i skott om som utländingar inte kommer att göra en lotfastlig större procentpart av fyrtöknen. Lätt att diskussionen lite center men det kunde huxa mer att börja chatta här på mycket sen till att omframt av era formar framsök så är det också landstårsmed i 8 och 20 mål och här sen Höjvik sattmalen som är giltiga i trantnen också näck var han skall alltså anten bröjtast eller sigast upp för att avsättningen om utländska kapital och utlänningar skall kunna vara galdande för utlänningar. Hur gånger vi sammanhangen? Ja, så det jag kan fortälja det här. Det har inte om det blir till, men jag kan också säga att vi tar det i allvar som lagtinget är samtyckt och vi tar fra på utländarna kvart vi ska till. Och det har varit en 2-3 fonder och vi tar samskifte ganska ut från i nästan kommer väl att upplägga om hur man kan göra det. Utländarna har varit ser ratonten ut och sagt att okej, alltså vi respekterar det att vi vill ha att det ur. Det som vi vill ha till här fiskvinne ur har vi satt mellan och i det fiskvinne part. Men hur man ska spela sin service så hur attla till här så att samföra och få utlänningar till att gänga vid till att torra Rudgesborgar, torra fyrtöcker skulle hållt på sig ur försko fiskvinne och Tjeckve. Det är snäga problem. Vi rände väl det så att det har haft 20 år att rätta sig. Det vet att en fiskvinneskipan är av och att det kommer några brötningar för januari i Aja. Och så har det tjejer att säga. Men tar vi inte av att det skulle ut? Jo, alltså det här ligger i att det är en nytt fiskvinne. Vi har många skuld för januari. Ta i slakt på år. Så har man sagt att det avtalar upp. Och så börjar det nytt. Och vi tog in nytt få att det så tjejer. Och det hade ju själv helt rimligt och det har inte varit något som har sett några ivon till. Du hade rimligt. Hur snäll är det rimligt? Ja, det är så det. Nu kan det inte vara ut och lägga abort här hur vi samlar oss. Men örstlite av oss här är det att Östland är färre på sig ut. Det är inte ivon till. Spörsmålet är bara på en mata. Är du sitter och sett alla hus att man på spel och på högkant för det? Ja, det är nu är det en viss balans och i själva huset mellan. Jag hade inte att några som bara jobbar raf för till Östligt i huset med Givok. Så vi tycker att på parter samtidigt med rent vi har huset med Givok och metla lite på vi så här är det inte något risk. Han har varit roff alltså. Men här är några samstarv som vi skulle röja till våra grannar. Och så ska det göras på en hampliga mata. Och det har vi lärt sig upp till. Och det har vi indikerat i senaste att jag vill göra. Bill Stinsen har markerat men Arkom till Bill som lukar hugsa mer vänta mer ut till Twin bara Støy Nilsen till sambandsblocken har inte så utländska och naskapa fiskvinne som jag vill kan säga som det stora trubbelagan. Först to att bryta avsättningarna om utländska och narlot och i lagen och showfond om to fast politiskt val till det så kommer det väl. Ja, alltså sambandsblocken var nog en flocken som för ut och säger till vi reser till utländska kapital och ta undra mig att samgångslagaren stand till säger att utländska kapital ska ut för en kompris tror jag att ta vid mangla kapital, ta där räcker emot och så för vi det ut som land ända så sånt som vi faktiskt inte får det ut och vi är inte att jag invest för oss för att få utländska kapital till förger och ta bäggaldan för fiskvinne eller vinna och era vinna vi
Och vi lever av utländsk kapital. Alla och exportintäkter kommer ju från utlandet och sjövande. Och vi har en utländsk hemmamarknad. Tog utländsk kapital nejor i förrjun. Till en går jag tog. Men kvar kommer standa lån i sjöfonden till förvaltla bröderna. Ja, det är klart. Det har jag sagt här. Jag har alltid att vi skulle inte resa utländsk kapital. Det är fler ting går ut. Det är en det kommer vi vidan till risikovilliga kapitaler. Och häromfram så spjär vi våan. Så det är fler positiva ting i utländsk kapital. Vi kunde inte bara nu att det går väl för en sida. Nu skulle utländsk kapital ut. Och ta det räcker med åter så ropar vi att det kom nog åter. Så säger det nej tack. Men gamla fiskelagan har ju avsättningar om reisrätt. Alltså är det något som minner om en triing eller kan det vara helt borstor? Nej, jag tycker att vi skulle starta och trycka och out till att det är en primärvinna så är jag starta och trycka råstoff, alltså råämnen som vi utvinna. Här är ju det trycka och vi alltid har reisrätten, men här för att säga helt väck vid det. Det har alltid varit beinlös skojft och skäl. Hur snäck ska den utlandsfyra? Ja, en triing är alltid rymligt och det kunde förstå att det är 94% till att det är 20 mål äldre. Men sammanfattliga mittlen att säga okej, verande aktörer till missar först ungefär en fjärding och i ungefär ska betala det några 100 miljoner euro i outgälden plus det att utländsk kapital ska ut. Kvar ska alla som mister kapitalen och vinnarna komma från? Onkel ska ju betala den utländska kapitalen ut. Så onkels väckna värda öliga tonlet vid kapital i fiskjunni. Ösen inte tar med aktörerna kanske som har varit stresset det sista åren. Och ösen vi såg att det långt nu. Öjlöver atler, öjlöver i något skip. Jag känner onka Värskatland som ligger av barnen och löten som nökna av de stärskare röjnen om att bygga något skip. Och vi tog missar vid ösene kappingar före vi tar vi inte få det något bästa effektiva skipen i färgen. Orsaka? Hur är det här vid Örvis utlänningar var vi? Ja, det är en nöjt, men här man tar en fjärding skatt och avtjalt hatchingar på flera 100 miljoner plus till att det ser utländsk kapitalskuld. Det är ju allt sammanlagt till att oilo och horen är risiko i mycket oilo blir värre. Okej. Vi skulle vara texten om Billy Stinsen till vår nästa att markera så jag kan skåra och så Jörgen. Ja, i allt det är ett av största bräcket vi så mycket logout det är att man attlar att tvåta utländska kapital ur vinnarna. Du var också sen att laborera till avsättningen av stor förvaltning där. Ja, just och vi kan se att landslagsmävaren som säger sig att vilja lusta efter serfrön. Det var ett av första han gjorde det han sett en arbetsplats som skulle göra tillmäle till nya fisk och nya skipan. Det var att han inte lustar efter serfrön. Du serfrön säger att det skila gott att utländska kapitaler släpper att vara pastvis in i vinnarna och han visar också vad händer. Han där att utländska kapitaler ut. Ta skall han ju ta kapitaler som i det och i för ska vinna. Han ska köpas av onkro. Och ta vill säga att ta ju ter fyrtugnar som i det har utländska kapital ta ett härska kapitaliseras han utländska kapitaler. Så för det att stöd sig var förjar för annan kapital och ta mest att man manglar kapitaler till att bära och i vinna i förjar. Det är det som Johnny Groten och visar av en ekvile skillagån inlägg i det i fjällbilden. Så här står linje i annars. Purasta och det ser fröjen som säger det. Och landslagsmännen är inte lust att se fröjen här och det är alltid är seraskoft. Det kom till landslagsmannen ut låta men vi får lugga vi är talar listan när jag kan ta den nästa. Ja, det som är underligt här som är att vi har hittat ett två vinnor. Andra är fiskvinnan. Här vill man kolvälta och bröta och faktiskt i några för noise elektja. Men så hickar man en ärvinne som är luktande stöve, som är elvinnan. Här som man hever och i gåan samstarve vi vinnarna funnit en loss fyra eller inte trycka karmar för elvinna. Vi längre löjvån och för att ge aktören av virke elvinne så gav fortsätter som görligt. Och som vi utländska eierskap. I halvt det är medel underligt att man klarar att ta två vinner som är så lika. Vinna är vinna. Att vi är så lika, att behandla det så imest, att det alltid är förklaringsproblem till hela samgångarna, att man kan sätta hela på vinnar upp i mötet för en öron. Jag är yngst att hela lån för fiskvinna och lån för elvinna för att lyckas mer. Och den samma framgångsmaten var ösen tas hem. Här som man tog vinnarlöv upp av ra och i tog som man förra men det var det inte man gjorde det för någon. Man ville helst utelocka vinnarlöv från att vara pass och tog som skulle gänga fyrs. Tog man hej själv en med om kan. Du kan ju inte vara för att det lösna sövskriven kan skåra men du varst ju inne vid samgång och bord ta något lunch vi skulle inte ta länga söv men kunde du inte ta vi bord ju för jag rent att snära att ta in vi för att finche hela TV-skiften finche komma till fiskvajlogan looks the Louis more L logon ta den tät och bränna för det. Till akkurat här som vi visste ja ösen i sammanhanget någon men det var inte vilja till test.
Och tog vi i hessa stövnen som bort nu. I halte at hessa på vinnene Lujas og medaljan ekv. Det altså et tilfange som avmarska, som på en eller annen måte skal kunne gjevas ut. I ørenføren sier man til finnasordan, som aktører, få det samme utdatter, og til få noen tryggleiver. Hinnoføren så sier man, her skal alt brøydast. En så reelle store parser som gjør litt, og først var det alt. Og til halte noen forstreiter som man ikke kan være bekjent. I bagenføren dette grunderleg under okkara velfärdssamhället. Det är det som skapar intryck till åkra samhälle. Det är åkra exporter. Jag skiljer inte att man kan behandla vinna så imest. Så det är att du får arbeta för fart och makt till att komma väl. Vi skulle göra Jörgen Niklasen till nästa markera. Ja, alltså verande logava, nej, underfarna logava, säger att triingren kunde vara utländskor. Triingren är pastapenningen. Medan alla lånepenningen går kunde vara utländskor. Och alla arbetarpenningen kunde vara utländskor. Alltså till och med som kvar att placera pengarna. För mig är det allt avgörande att det är föringar som har räge av fiskevinn. Och så är det begynner också realistiskt. Jag kunde gått också med att säga, vet du vad, 0% pastapenningar till utlänningar. Men är det inte så lösning att här det är dömer om utlänningar som äger 0 kronor men äger alla lånekapitalen, att lånekapitalen bestämmer. Alltså det vi sätter trejton och en låne ettla att bliva minneluta pastaägare. Alltså minneluta pastaägare är i princip en anchasia. Kvar är utan sånt är det avtaler, låneavtaler och annat. Så tuschil jag tycker att den diskussionen för oss nu så ju nu, men tar man ju brödningarna logo. Så plejer man alltid att godtäcka verande ocknarskap. Alltså egendomsrätten. Här vill man några folk, jag kan peka av dig. Så kan de smidas det ut, det är man inte att göra. De har smidas det upp. Allt det avgörande för mig är att föringarna har varit räge. Och vad betyder det? Hur ser alla till att bröda lån och köpa och första val till det? Alltså jag vill säga det på den måten att man ska fokusera mycket mer på räge i fiskevinne än på pastapenningen. Tui ena kurva. Vad betyder det föringar har räge? Alltså är det att 91% är det förutsatt att utlänningar mest eller 33 eller ja, 33 eller till 20. Alltså jag hade inte man ska jag hade absolut inte man ska få upp efter. Jag kunde ju också man får ner efter. Men för mig är det mycket viktigare att ha räge tui att lån här fälja trader vi som kan göra det här räge vi till bort så i allt vi det har centrofobi för utlandskapitalet där rör de affärer och i chatten om all och chatten är att föringar har räge att om det lån ett laberdarpenningar lugga mycket räge ska det ju så svärar jag ordentligt på spåren men från mån att ut där ständigt det lånen show för att utländska åknar ska ut efter avgå 6 och kvar ska brötas då ska det så gjort för att valt till helt ärligt så kan inte för in i verande logo och brötarna alltså det är faktiskt en döme här då simpelt en fjärnar näka av åknarna till ut gott nog minneloda pastaer. Men måste jag ha en affär vad gör kvätt så bröt det till paragraferna i lånen. Den paragrafen är väl här att mera stäfest att till räge det är skin inte pengarna en låg ska omgående vara attverskande till händan. Det är inte vara vi skulle fokusera på räge mer än pastapenningen så långt utlänningen är minneloda och i hade gott av minneloden kan vara mindre än 30%. Låg mycket attverskande till händan. Vi kommer köra över Axel till Anastor. Jo. Nu gav vi fiskvinnerskipan 8 karaktär och inte 20 som man kanske kunde görs när man sitter som lökmäver. Det är bland annat några kompromisser gjort. Och 8 timmar är ganska inte helt samtidigt i TV ute ska alla. Men det är mycket flotche och i öre flocken samgångna och kanske också några flotche anstående är det för inte ute ska ta ut. Som till rätt om säger sällan att det är mogängstojer med landa med så det fiskvinner 15 vill säga att 11 njakter så ganska tar för en gång att det här ute ska ta. Men det argumenten som tar man emot, det är som partvisrätt. Så man huxar om en som en klackskink eller wopping som ger en ölöve i sin närsamhälle. Så vi kommer att öliga gåvor i närsamhälle. Vi kommer att vill öliga färgen skapa virksomhet och i samhället betala skatt till kommun och land och stola och utreda för mentarna löv att möjligt sådana. Hade det varit främmande land att göra en ölöve så är det ett ändamål till business. Alltså du har som känslorna. Det säger sig självt. Det är som kallar vi också föringar vi gör det ölöve i en by i Spanien så stod som att förtjäna pengar. Det kan här argumenten är ju att de som är men kan du spela tjäna pengar och skapa vidare? Jo, men jag kanske inte på samma sätt. Alltså man säger när kvar sjömarsrättingar alltså det är om allt 24 som låter i Danmark. Hur så näklar att hejsa efter i danska samhällen i mån till här danska företagen och så framvägs. Han har dock alltid att han säger hem någon här då är du lever här to go i när ungefär bara ta döma till inte lätta sig grannan upp eller köra konorna som går bindt till som konna hem
om du bort alltså här men hvis du bort i Kenya eller i USA så det inte säga för det. Till sådana ting som argumenten är men är skiljer väl argumenten att det är kreppes samfällan ta har ofta törva kapital och är utlandskontroll. Men du vill alltså hålla fast i noll. Det är så att vi har gjort det avtal om och till det som löpte ju samtidigt. Bara sen du har markerat i början jag syns inte att här hvis du har hållt stått som du bränner in i så kommer vi till Arne för landslagsman för han har det svära på det. Jag vill säga att som kommer fram nu är Beja Jörgen och Axel till det är utlandskapital tar försk och bankarna för och kanske sälja att han har krepparna i 15 näken i nutja altna för att fokusera på vi skulle vara så lite exponerade i fiskvinnen som görligt och det tycker vi tar som är det Vinlund som är det fiskvinnen här så vi tar skulle göra ett nytt projekt och nytt skip så må utlandskapital till så för att utlocka utländska lånekapital det ber snack sagt i behöver inte till så stäcker all utveckling och människor fiskvinnen för in upp. Men lånekapital är väl skjut i Amarskar i Galdandlo. Nej, inte helt, men det är också punkter man borde kanske ösna avmarska lånekapitalen till handlar ösna styrande och till ösna rätt. Men också väckna till man trycker rejält den första handen till rätt ja, men att utlysa utlandskapital är skövt bäge gång till någon ring till. Vi skulle lycka till att runda den här parten av Högni Höjdal. Du har anstoflockarna säga att avsättningen om att utlänningar skulle ut efter 6 och 6 år. Hon ska brötas för Torvald till det. Den enaste ur anstående som gav här sina att ta att skulle låna showfondje. Han är helt klar för att det blir Stinsen. Du har ju också en forman i nyskiparna bollen att 2016 det blev läggas uppsummera mitt i det. Han ber också nu att arbeta via en blejtare lost. Här utlänningar inte var korter hållt urvinnene. Snack sagt hur att utländska utlöver under rätten försträtten kunde geva hackre tillfånges ränto ändå till förska samhället. Det var hans påstående i utanför. För är det så allt avgörande att utlänningar skulle ut? Ja, nu är det på tammadan. Det som är grundläge för det som samtidigt är. Det står i sin samgångskällen och det är att rej och livan tillfånges som är grundläge under samhällen här och kan vara grundläge under ödlakar kommande attarlejon ska vara 100% av förskånden av personen och fällöven som är bosidande och gälda skatter för. Årsöken är utfajmon. Det ena är att vi må för alltid trycka att vi i förka samhällen har fullt rej och har naturtillfånds. Vi tar så näkt dömer om det överta och Jörgen tar så en rej och hur ser man ett livet i. Det nästa är här. Vi må ett trycka att här intögnar och den intögskapen som är av sin livan tillfånds som vi att leie eisne kommer gang i hesen samhällsbudskapen. Och jag också att ett land i hemmen. Det är enda främsta som en show kan ha. Ett land i hemmen som inte har tryckat sig här. Så hemmen är det inte sera ett land. Men det är själv naturtillfånds som var herra och naturskapar. Nu skipar form över visra att det själva grannlandet har man utländska oknarlot och han säger ändå att hvis du lovar utländskon risiko billion kapital in i samhället så vill ändå Jesus för någon tillfånds räntan hacka då för en starkare bröjar boskap. Ja, men det som vi har samtidigt det är att det är felen som bindar sig av ägång till att fiska till livan tillfånds. Det skulle vara 100% av förhållanden. Annars blir det vältlägger och ullöver av landet, och annars vill det ha vidtjörst vanliga kosten, jag ser fel om att det har varit uppbyggt. Men det är kosten eisen i eier i kipen som har ägång till fånds. Och jag måste säga allvarligt till oss, menar vi visst att det här i förrjun, att det tillfånds som är så virusmyck, och som sån ägg, vi har också framme att få en ägg borsjord, till bättre. Menar vi det här, vi inte förfyr, vi för sin kapital, att bytja till skip som skulle få akkurat fisk på sig här nu. Åttan utländsk kapital. Alltså, är skiljedigt. Men självande kan man göra avtaler om större ting av landet. Vi tar man grundläge som att han som virker vinner i det och som kommer virker vinner. Som får så större avkast på sig och är vanligt som Belgistin säger vi kunde få en näckmare. Skulle vi kunna Är det upp till toina skilja? Är det oansaka till skiljer och helt inte? Att det var svärt till och påhållt att detta skulle görs till att avkast blev mindre så här. Jag hade väl det var en ölig tjejle nystöv att göra makar stolt och show. Alltså jag vet mäkna inte här i förrjun att skaffa kapitalen ska till för att bygga skip till det tillfånds vi själv äger. Och det hade inte till rätt. Men du har en äkna forman och en äkna nyskämmelbaltje som öktast att urslit av tog och stränka politik om utländska lottnarlåt. Vi är en fatakare förjar. En förjar vi färre vindmölagan, färre storvån. Ja, men det är ju då påhållt. Alltså,
Jag vill säga Ja, att för att kunna se för. Nej, jag vill säga att vi var ju en utländsk kapital. Så landet som för skipan till fackavtalsrörelsen sammanslagna. Och som jag har att köttrörelsen vi att du har bara kvoter ut i skipen så köpte och sålde skipen för öler upphatter till du skulle betala för tillfången lägg fram i tiden. Ta var så öligt harver och utländsk kapital. Utländsk kapital vill inneförja. Det är så tutningar med 24 stora fyrtuggar hemma att få rej att livan tillfången. Det så att alla ställen. Vi tar matmän som är för att de utländska ägaren och förrunde. Tar vill jag göra allt för att få färdigt tillfången. Skulle vi släda det från? Och vi har fått alla markeringar. Jörgen, Barer och Jekvan har alla markerat. Väl, den fjärde. Vi måste göra halvkött av Axel Reisner. Jag tror att det kommer att vara texten Reisner, men Jörgen först. Ja, alltså det är ju en konstatering att ta i vinnefigurer och förrän skulle göra större ullöver så har bankarna och förrän inte lov till att lämna sådana enkla projekt. Så det är utlocka, alltså samarbetslöv. Så tog inte nej att få kapital i utlandet. Och som lån, ja, det kan det vara. Men trejter vi en lån kunde flyta räge. Trejter vi en lån kunde vara en så hög ränta att vi kommande som äger ta så kallat 100% för så att inte räge hever och helst för vinningen. Så i hela den diskussionen är det inte så enkelt. I allt det man ska lägga sig till räge att kapitaler kommer in antingen som lån eller som en liten minnelådägare har vi inte större problem med bara vi klarar att hålla fast i kvar räge. Bara hållt stått. Ja. Alltså Hagen Höjta ständer här och säger till att till sambandslokspolitik och att vi har köpa och sälja kvoter så vill vi bara lösa att vi sätta. Det var vi fullvälde samgångarna vi Hagen Höjta som forman i Tjåvälde som avsätter att nu skulle det handlas live för att göra flottan effektivare. Långre tan sövan inte. Och det var ju dagen höjt väl, men nu röjnarna slunga det är hina flockarna och inte som har lyftes ner och skapte sig. Jag vill säga att det är effektiva och stora försk- och fiskfinnefyrtöknar som man nu vill träcka sondrätter och byta sondrätter så att det blir spjatt runt landet. Till högna höjtal, eller tjaual högna höjtal 8 som är samtidigt av Ronalea. Vi skulle inte ha hållit för söverskrivning. Jag får vara till Bill Justinesen topa om året, Jan Jösnem. Ja, men jag har alltid snurr som allt ett lunch. Alltså han som äger Mörlutan i en pastafälla, han räver och tar till vi låg av att styra det så att du kan äga en minneluta och inte rå i en pastafälla, men du kan skaffa dig ett gångt. Och till månader av att ha räge av fiskerydstömme och så i jöken och kapital att kunna skaffa sig ett gångt som är ett positivt element. Det är att du ser man vid tog som du äger fälla vi kan skapa en marknad, kan skapa ätgång, kan skapa vinno. Det kommer några positivt på sig. Men vi har köra utländigar ut fullkomliga så är det nästa vanten till det att han ätgången som föringar med andra här att gå marknader till fel som har upparbetat kanske det sa någon hållt tror jag eller 100 år när har upparbetat så en starka stöv och ångstande längt bort i världen han ätgången kan bara kvarva tror jag att du kör den utländigen ur och det mest är att virusskapan i förjon kommer att få skott för bäckven och det alltid är att spela hasard vi nettopp tog så vid inte att det är alla tvinna få mer på sjur och tillfångs. I alltid att är färdig att spida sin upp högna höjt att du ska göra jävla kött out vi skulle göra texten till fast ordet till det alla första vi människan vi har snart Ja, alltså vi måste vara såna uttag till utländska kapitalet. Utländska kapitalet kommer här för att avkasta det. Det ser sig självt. Och han ska läsa här avkast för han ska färdig in i det. Det kan han nästan få jag får näckmara virus på fisken i landet döms. Men rej och fisk må vara 100% av förkon hanton. Jag kommer bara hos som sport. Hade vi inte under vi nu gör en lov där om att utlänningar 108 syng vad där gör i förrän. Det tar var nej för männen lamporna. Det han kontext så att det inte undvet i bröd. Här runt av vid handa parten en annan part som är hej huxamar och hej atlamar att hos om det här uppsölnar som har varit här till det här att ge Luitsen till känna att det halt om det ankor vill outist och i morgon fick av allt till det halt till Jörgen Niklasen och andra helt att uppsölnar parten en neck för Luit på neck more och så vi är i allt i för simpelt en lay på sin text och klockan gånger öle kött chokon hon det långt och kvart över 8 och vi har trugar till efter att göra gott vi så är för vi är till skifte från en fiskeskipan till en kvotskipan som vi
framvägs boja efter. Schalt det alltså eller vi lyckas med ta till tror jag att så var det långt och så fjör att det var grått att hentan gildes komma för skifte från första under kvoter må utsättas 8 år. Det var ju från att vi snack och Ellas Gröven Axel Johansen. Och det märks så att 1 januari nästa år så skulle trollar och löneskip under förra fiska efter en kvotskipan och det sast till dömes att nu är lagt in i augusti. Här är inte fisk där att vitchera och aseta till ölla frialigt att ta i fronten och kunna vi säga. Men jag har all närvara omsättningar atlanarna som skulle ligga till grund för att aseta kvoterna tja hemmaflottan nästa år alltså det som det skulle fiska till 1 januari. Närvara omsättningar atlanarna litnar de har gärna en datum. Ja, nu ska det vara med sig dator. Vi tar har såna dator men det som är med att lägga fram i oktober och det som är sagt här i rätt att det som samtidigt var ta i lånlev kommer jag inte i december 16. Det var att kvoterskipan blev samtidigt för giltigt från 1 januari 2019 men samstånd sagt uttryckliga i det var nekvitcher av de samgångene och för vinnenden att det skal ettermed at det samband vi omsidiga atlantar. Og jeg skal eisen vikeng at vi eisne til eisen tog jeg trus det akkur vi hesson. Du lukket her sjolver. Ja, man kan bare si at du spør om nær det verre. Vi har haft en fond ved vinnene og nå ber vi vinne ombøyene være vid til at gjøre omsidiga atlantar og ta teker man så støve til kvoter fyrstiger eisne og her enda mal er at vi at oppmåte hvor er den beste skipan för att få bästa ståndsräkna. Men under så vidare nu var det inte själva så fest och samgång ombord med landa och vinnande så vi och det skriver ändå och ju allite att landstorsmävren to hej bo från att det samband vi är på att göra omsidiga atlantar för bottfisk under förjon alltså det som ska göras till 2018 tar vi östen gjort en naiv eftermätning av grönen att färra från fisket till kvoter här det möjligt Ivan man det vara lust och vilket när hentan naiva eftermätningen gjort. Nej, det ligger inte att skäl om det men vi tar sjön arbete men vinnen att säga att hentan heter arbete och göra sätta igång på ena vägen ut 2018. Ja. Ja. Jo, vi tar sätta arbete igång men nej, är förstås inte den bättre bildtagare men det också de flesta kunde också säga att det har sagt att långt samtidigt har man får inte nå några som helst att skulle vara klart. I allt vi har klarat att mäta det väl. Men det är alltså vi skiftar vi där sen vi människokvoten vi uppsölen och annat som är stora avgångar och eisen heter men vi har sett fokus på att få det just och vi har eisen har funnit vi vinnande om det och tror att landa på att här omsäkra atlantar så skulle räcka fler år fram för den 20 oktober. Men låt mig så se att jag spelar översätt och säger att alla får omsätta atlantar som ska vara grundade under som skiften och kvoterna så alltså efter det ska läggas fram i oktober månad men när void ja och löneskip ett line troller och hemmaflottan kvärt hej hava av kvoter nästa år. Jag tar så kött som det är samtidigt och den vet ju en liv och vanande det här i semju vi tar parstanar som vi kallar in från vinnande nivåer. Det har vi också vanor om att man inte ska gilla några skaffyrer. Så det vet det så kött han vet ju en liv intention till att uppskott till samtidigt där som inte kräver tvärvidger. Alltså det så att du råknar att få till avgröt östen i oktober. Nej, det kan inte slå men så kött som möjligt att han har lagt fram. Hvis tinge arbetar kött och hvis semja i förarbeten så vill det köra där. Axel Johansen, det var till som utsatt att skifte från fiskstövn till kvoter och då är att det ska inte gå med gilde sam resten av lånen men man har ju då att rätta läpp på. Nu har du landstorsman säga att han nej var eftermätningen joggen gång när du till slash Leo till nu att börja. Är du tycker vi att det skifte blir gjort för sig var? Det börjar och till Leo den och Atlant är det Leo i häst lån sig man ska det lagt in vi omsätter Atlant. Så det är som ska man nya vet ju samband är Atlant och ösnen ta vinnarna in. Här man inte rätt okej hvis vi det skulle för kvot det skulle inte för kvot skulle köra det så vi trycker omsätter Atlant är boradigar lufröliga. Så man lyckas ta in så är det tar hickar efter kvoten eller fiskstövn. Så är det så att det är 4 månader vassar vi ödlom. Så man bara tar det här vi fiskstövn. Så var det så att jag alltid varit faktiskt 13 eller 14 som alltid housestovan till man skulle först ta in alla avbrukta där och så köra 25% av brukta dövn. Ta mest nya skulle vara 33%. Och det är fullkomligt orealistiskt. Det förlökte inte aldrig en gärna. Men kvart värda som Eise så säger. Det var att senast år hade vi fiskat 90 tons av torsk, nej 12 tons av torsk, men vi skulle bara fiska 90 tons av torsk. Och för att nå här nere en fiskedärskipa som har tagit alltså 33% av dövnen
är det sådana brottsma långt att man kan gå fiska utan att kan tropla. Så det är öle tropelt att få det borrdigt till ett och ett annat till är hvis det har trust leadership till dömes och 120 där på skipet det tror jag trust där. Så det är samman till ett skip och kanske byggt och spilt något skip och kunna vara av sjönen allt där så öle tropelt att du kanske vet tror inte trust där och i färjan går så av sjönen så han kvotar sin service. Men vi vet att vi kvotar det upplatching till att damar och inte och till att vi kvotar det alltså till att akkurat nu med stånarens luttler att kvoterna vill så oanmyndiga luttler så enstaka skip. Men du har inte det gör troplagar. Men du var inte trygg vi att detta skifte kunde genomföras ta du helt Ålandsgröna i fjör. Är du trygg vi att detta skifte kan genomföras och gör? Så nu får vi att lastbilsmännen får omtur till arbetet och att ta vinna in så får söka kan vi Matil bäja vinna nu av husstående och fyra sitter landsmannen så tar vi arbete härifrån. Kan det komma till att du säger okej vi utsätter 8 Tisdag som ligger i korsen Mali är att vi skulle få att avkrascha skjuta som det där utsett ting i neck förran så är alltid till en parentoj. Men tar vi ta vitchast av väl viljan så man vinner i ösne och vi har stående och tar aktörerna som är här så ger landstyre en ny stöv så får man lagt in och så vidare vitchast här. Jag kan Niklas han twin toys och landstyre fiskemålen alltid då rast nog så voja kring hemmen och säga att första skipan är Hamsens bästa skipan till nog snägg var så igen du gör det till men nu ständer hon till att vara skifta ut 1 januari tar hon söva. Vad helt om att skifta? Nej, jag har alltid att hatta en av rävliken och logonen. Koi. Till att jag enfalt orsök att vi tar var runt kvotaskipan för hemmaflottan i förrjun. Det som minnas där från 4 till 6 det var en katastrof. Vi såg en fragräng nu som var gjort i London och de åken som här var kvotaskipan att det är cirka 30% av de fiskarna som blev utåt. Och trobolagen är att en kvotaskipan här är det människan som prövar att styra naturen. Och i en fiskedeskipan är det naturen som får löjve att styra människan. Och här är en öliga större monor. Tog i en kvotaskipan och en sammansättning fiskeskap som är under förrjun så vill du ha utbläsning. Man vill se att det bara ha den stora och dyra fisken. Och man vill alltid passa sig till kvoter som nu ena för sätter samman så du först omdöpning av fiske vid höttet då alla är som har kvotaskipan här då du vill få black landings alltså landingar som inte registrerar och grunden är att kvoterna vid det var säkert där för att vara att det var så mycket luttlar att för en och kvann som fiskar under förrjun var den spårningar och liv etla dig. Hvis jo i hese her tingene ikke vil ha gjort ublætsing, krever det, så dodger der. Og til at det blir en spurning om at iveliva, og tog skilt kommer førska fiskvinnene å gjøre nøyaktig det samme som alle rundt om å kunne gjøre, og det som hendte fra 4 til 8 jeg kan kjøre livet ut til. Lät naturen få lov att styra. Men så kan det inte vara spela jag nästan är så nökt vi tar fisk det skipan som är virkes så står Arne och då har fiskmängare säga men stånarna när ni fiskar vi klarar inte styra då är det störst hål och vakuum i skipan och vi klarar simpelt den inte regulera det. Jag vet inte vi tar skipan jag vet inte hur stort hål jag är men alltså naturen måste själv roa och vi har haft brödingar i naturen. Och det här var så under första brödingar i fiskastånd och makrelen kom in tosken för ner och så framvägs. En ting kan det lova där. Vi ska pröva, och nu första skipan är inte perfekt. Hade vi haft kvoter här i åren, och då har jag haft ett utkast av 30% av ödlen fisken, så har skipan sett fantastiskt ut av Excel. Alltså ta har 90 000 tons för fiska av papuren, men ta har du 4-5 000 tons för att bläcka ut. Så kvotaskipan är inte bättre, hon är garanterat värre och hon frameler till västa till vi kommande färger sätter upp mot muren. Det är alltså anten just vi sig minniga och tension i eller isne så är det fjärna. Du vill alltså göra tryck till att skifta från fiskskipan till kvotskipan inte vill jökna för på mycket sen 2 varst nästa att markera? Ja. Jag har alltid att ekonomiska kan vara såna vid det samt och i samgång nummer de Kan ligger det då? Ja, det tror jag att i allt det som är kraft så är det inte som präckvar vi mer att jag har måste titta att skipanen vi fisken här
ett eller annat ställe som har vi stäffest. Jag vet inte hur så klarar ni fisk. Men kan man vet att du ser att det är skämt i samgång? Det betyder det att nu har ni prövat att förklara det att vi tar bi med för en omsättning i Rattland som på en eller annan måte ska grundja för hur fiskar ska vara boredikt. Och här är två ting i spel till kvotaskipan och fiskeskipan. Och jag kan ju för att i omsättning i Rattland kommer vi att samma vi vinner på en eller annan måte samför och själv om vad det är rätt. Mot utgångsstöd är det. Men sier du til omskyldebrott at du har enda ikke tid til støv til om et skifte som er samtidig ved lov skal jeg for oss? Ja, det kan jeg godt si. Grunden til at vi finner det året så leis, jeg tror at jeg halte at fiskeskipan er det som er bedre egnet under fargen. Tror jeg at med andre er en spørning om blandet fiskaroi, bedre til at fiska under fargen, og vi kvoten hver vi fiskaroi er som det er. Altså, det er bare, men er det så leis at jeg kan samføres om att en kvotaskipan till Hammarskar att det är läge och det som jag har att pröva att se och vi har låta vara samtidigt och något ting har alltså sämjas vid ångstens av vänner men det blir man in att samföringen är ligger ut i att en omsättning i Atlant ska vara något som grundar dig under tror vi tack. Men du har ju samstunds till att han efterbetar arbete som sambarst vinnande i lökningen och skulder för igång. På en festen Asjan till är så dant färdig igång. Omsätter att han är inte lio. Vi kommer ut i september månad första dagen. Kvar ska till för att samföra det? Alltså jag blir inte sagt vi av arbetet nu tror jag och vi kan man se upp under händer. Alltså att akkurat det kanske inte räcker. Nej, det är ju långt utsatt då. Ja, skulle man göra för andra första. Jo, jag vet inte men vi är i energipan och jag kan ju för att finna vid inte en lösning som ända lige men så är det något pragmatisk lösning som gör att vi kan hålla fram av fiskarna då. Att då bygger Axel Johansen om att utsätta skiftet. Jag hade inte uppgjort att lägga mig ord i munnen. Vi var klara att finna en pragmatisk lösning till finna göra lösningen för. Högne, du får året med utlatt och jag kan skåra den först. Ja, det som jag alltid erkänner hos låna är till att heimaflåten i större mån är glömter. Man har ju gjort snäck för affär ett och mån pengar som i löten är i uppkörsvinna, men heimaflåten faktiskt nästan inte alltså han är ordentligt glömter. Utan hettar att man får så bröder från en fiskeskipan till en kvotaskipan. Man går så till intentionen. Det är helt säkert så är att en fiskeskipan har varit och tjänar fiskevöjning under färgen näck bättre än en kvotaskipan. Jag hade landstyrre och politiskt att man helter att görs näck mera för att finna flera kvoter till hukaflåtan. Antingen i Grönland eller där annars. Så lösnar att hese skipene som nu klarar sig ytla, også kunne få en lot av virene som i samfunnet på nu. Og her halte jeg også ned her, vi snakker om menningakvoter igjen. Hvor brukte man ikke en større part av disse her oppekjørvinnene til å bytte så løsner at man kunne få opp at Møyra til heimaflåten, så han kunne styrke. Altså forhandlinger i andre land om kvoter, ja. Og det er man ikke i Nørstar og Mångjørst, og man ser også til at vi hesson, og jeg er glad for at på Mikkelsen, Øysen bakker opp om en fiske-dia-skipan, at så kunde man finne en skilagar-skipan. Men jeg skal spørre, skjer man da lykke til papp? Hvor er det bedre å holde fram ved fiske-dia-skipan, verande fiske-dia-skipan, heldre enn å gjøre skifte i kvotskipan? Vi halte til pura grøyt, vi halte Øysen til vurs rett vel av fra flere aktører her som halda fiske-dia-skipan det best. Det er ikke just det å være mer utblading, det vil si at det er statistikker som vi, og det er virer som er blæga i sjekk, som vi omgående kommer suttja. Vi kunne kanskje være glad og nøgt til at papiret passer, men det er bare ikke verløgjen som passer. Og i det suttja vi alt det som kommer inn. Vi får skrasett alt. Vi har faktisk et øyelig talrukt statistikk for hva det som kommer opp i sjøen. Det får vi ikke. Og samtidig... Men tror du ikke på var den klar halda skilpa det? Nei, det tror jeg ikke. Det tror du ikke på. Vil du stille hva helt om å skifte? Nei, her er det midt i middelen. Øyelig Ivar Sammer. Jeg har helt til at... Ikke man at styra naturene som i alltid er fullt i trav i første Mosebok, så er kvotaskipan den friere skipanen, men det er øyelige få som fåast vi fiskar ut dagligt som kjenner seg atter og en slukare skipan, og i alltid at det er øyelige tutninger mye at man lustar etter vinne, og tog råkne øysene via samgången for at dreie etter sindre ut og kanskje utsette det etter året træt i første omfære, så att det alltid att det är allt för exklusivt affär gångt vi från 1 januari 2019. Det må omhuxast en bättre och en mer vi vill kvotaskipan. Hinvägen fiskestigaskipan hon
Ja, så alltså vinnan av botten i det för så vitt och till fiskastavnan av botten. Hur stor avskan har fiskade skipan haft att här eller det bara naturen till alla tingen som alla vill ha sport och det finns tusen svär. Men vill säga sen hvis du tillmäl eller att du går och att samgång är att utsätta detta skifte ett år. Vad ska du bruka det år till? Vad ska du lysa bättre? Vad ska du få på sig ut? Ja, det var här som mannen och kvinnan bättre tog. Det säger ju själv att det har skaffat tog till att jogging allt det ska joggingängas för att få lust allt och ordentligt. Och det blir inte till att för att sätta en så ekosliga bröjting i gång utan att man helt visar i att det som man gör i läge och att man ösnigt till röjar att ta avlöjningarna av det. Särskilt för alla tar fiskemänner som allra helst så inte utlag man löj ont. Bara slöjden sen kommer har stått ett skapra om att skifta från fiskstövon till kvoter. Jag kommer att lägga. Ja, till en skiva så är att en kvotskipan ser öliga gått ut av början, men i allt det som händer runt om åkon och nu så gör det i Island där man en atlan om man kör kameror om båda skipen för att söka gång för sig. Tror vill se att till anke som är samfört med om ödlanfören att en kvotaskipan är en bättre skipan på nästa som matta, men det är så som vi ödlan skipan till det första som omsätter skipan som kanske kontra till de som vi fiskar skipan. Visst ju hon var ja, omsidan att han hatt att man hejer kärst och det var nej att kärja går till och så vidare och hacka igen åter så att jag så ut till så är om ös fungerar fint och det är väl det samma med kvotskipan. Hvis du har en kvotskipan alltid är om man för att tillmäla lite om man för det som är i sjön fiska så gång det i ösen gal. Du tror inte alltid på kvotskipan men nu så rätta till inte som är Sanford med om att du måste rätta för skover men hur sammanstock inte vara för to i min namn till att det kan fisk och skipan fram är kvotskipan vet att rätta. Nej, en öliga lilla mån är alltså ända vid det var bara trollbåtarna landlöjen och en lärsök som ända om toy och ta var så ta alltså trollbåtarna landlöjen skulle vara en kvotskipan så var de toy skipan ta. Det var det ena som lighter. Okej. Var det särskilt orsök till? Ja, nej, det var det nog inte utan det var det som man lyckas som blev samtrum ta. En politisk tällning in i flocken chat där. Det var det nog, ja. Okej. Axel, du får hållt stort när vi måste gå över ända chat här Ragnar. Ja, alltså det samtidigt alltså Billy syns in ja vi andra. Alltså det är 4 månader vassar fotoskipan och 4 månader vassar vi fiskskipan. Men så vi hittar efter alltså vi fiskar bara en sån och det vi får ta upp och förnyer men här onkar du råk. Alltså vi fiskefröingarna för akkurat så vi går så samma uppkör vinna vi fiskar i Island vi fiskar i Östergrönland och vi fiskar i Flemiskap och det är så läs men i färjan har det varit kvarstar så att alltså vinterliga råk i luktingen och kvar fiskar så avsättas och till avmintliga ohappy och tjej det är ju alltid jag på politikerna att det skipat här råk jo ja jag ser att det alltid till ohappy att man inte kan vara bara samt runt då så läs att man vet att vi hade ett halta vi skulle ha på att det fiskminnen så det bara så göra det tror jag alltid öra så en tutning av pastan hela sig samman vinnan härstovan och politiska myndigheter säger vad är det för skipan vi vill ha så är vi samt om detta vara skipanen framöver och inte färra att trätas och munhackas armar om vi nu skulle skärja inte skärja det skulle hacka det inte hacka nu kör så ofta med hacka det men du har framvis mot på kvotskipan av Stenvar är det för att ta upp nu det är så ständigt vi lavar oss skotten vi menar nu att man ska ta det upp samma vi har stående vinden nu alla person och det är på färdig gång och det blir just lite häst till människan. Jag går för 2 sekunder Arne Angel landsmannen. Ja, nu spurte du på att Janne om är helt av värn för att klara att fylla upp på det. Men värn vi själva ju sagt att vi får inte klara att ha ett etterlit som ska till. Det får kosta neck i omsättning att omsätta en kvotaskipan och kanske och tog sig vi rätt och slett inte på att en kvotaskipan kommer att vara svär för detta samhälle. Det blir helt så att allmän sektorn blir dyrare reka och det blir helt så att det etterlit som ska till blir omgående naktant. Så ända vi chatter Ragnar Höjdal nu har vi runt och har en samla i anstös med öna skepsis om att det skiftet och hur ända en flocksfälla i framsök som säger han är absolut inte sannförder än det nog fin doubt du hade det här på en kappa på veckan sen en samgång och fälla i framsöken som inte är sannförder än han ska sannföras han säger att det skulle nog finnas steve men han manglar över att sannförder och så har vi då en lackman som helt fast framväs kan du garantera skifte från fisketövon till kvotskipan 1 januari? Nej, jag kan för det. Alltså det som vi har samtidigt är samtidigt vi tar en grundgång som är alldeles ska trötta på att kliva tog. Och stått för att säga att
Vår største innskje er ver. Jeg vet godt det er nærmere møle, men det er tid som alt som vi vidtgjøre om akkurat tilfann til fiskevinnene være til en boksetyst. Men som landstidsnævn er det ikke sektor at innskje, du har sektor at det lykkes. La meg så bare svære. Ja, ikke vel. Jeg kan det. Altså, enten helder man ved hesten, eller helder man ved hesten. Alle her som er vist, akkurat høves oppbyrd og oppgave til å få en skipmann for fiskveien under forrige, som gjør at stående kastar mest av seg. Til alt samdom. Og så hører vi et evindelig dyster, som lagmann sier, som eisen har færre frem med tingene på denne stedet. Og vi har grunnkjøp for det oppskål som vi gjør, vi samler oss nå i vinden og sier, hvordan skal man så annars røkke malen om å få en verlig gode stånsrøkt under forrige, til alt samdom. Og det er ikke 20 røkka, men vi må komme på rosen boksedisten. Det ber ikke til. Det er ikke spørning for heldig vi kvarene. Det er spørning hva det er best for forrige land, for vinnene, og for å få best røkte stående. Men jeg må lykke at han spyrer at vi skulle runde et omfør. Ja, hva gjerst til hvis du ikke først en av littene omsitter grattlanda båret, hvis du ikke først til ettermiddagsplass, hvis du ikke først sauna vinnene og havstående og politiskipene og Sandford på Mikkelsen om at skifte i rett av gjøre 1. januar. Hva gjerst så? Ta gjør det som vi tar gjørst i ødene som malen. At det er at vi samråast og finner løsner og som det er ikke akkurat kommet til han dagen. Det har vi gjørst i ødelen. Altså, det er det første åretak som sier at han forbir bojar og havn og rør. Er du sinne av at utsøtta? Altså, enda malen er grei, og det er ikke alltid gjør samstånd, så vi må regne at vi er mye støvn og få semmer. Det gjør vi det ikke smal. Men kan jeg nevne at jeg skal gjøre spennende vei, men jeg kan skåre han sier, og som sagt, jeg har ikke bare jeg kan lever av meg, men han sier til at vi har glemt heimaflåten, så vil jeg altså stedelig atvise det. Og hvis ikke lov her er vi lovtrykket at hugaflåten eier så snegg av torsen og husene. Det er ikke hent før. Jeg kan skal 80-50 nå. Og eisen til at når sier jeg kan hvis jeg skaffer meg tilfanns til hugaflåten, vi har altså skaffet mer enn 1500 tons botfisk, og jeg skulle ha 1200 tons av torsen under Østlandet, alt kvotan til skafferen Lundflåtan, og det er så ikke Østleden. Og jeg kan bare opplyse, nå vet jeg at jeg sitter løgnemenn som var bengende for at han nye skor som var gjørt av Flemish Kapp i fjør, at han skal ha det frem i år. Men til og med er just kommet for Flemish Kapp, som han skal ha noe positivt tog inn her i kveld. Og her var den første kvotan, som i år var om det er 600, hvis til og med var fyllt, så var det 4600 tons. Bara så det tar att vi är. Så vi tar just när fyra och det är ett nytt grundala fyra. Och det är inte öppna tacka fyra, det är samma tid som tillmäl som kommer från Wisen, men det som måste stora vanor det är av oss avbändningar. Vi tar det som senast till det hade torrat det här norr om att nu är det bottenska stående förrän vi uppåt. Och jag har satt det så. Och nu må vi inte enda at jeg på disken ellers tror jeg har vi ikke få en av veldig ståndsrøkt til å si vi samler oss noe omsikker atlander og det viktigste er at vi tar på oss samt om tog vi trykker. Du lover jeg ikke å kjøtte av. Nå nevnte du selv Flemish Cup og oppgjengende kvoter, men her øyne avviser løgnemenn GT som undrast at det er 430 tonsene som du veksler om ved Kyrrehavsfisk. For det er ikke for å lete løgnemenn? Ja, men det er rett og slett at som vi sier lovgående, så er det jo aktører i skipene i Arensberg som finner rett til nødskipene. Vi har så valgt nå å bytte til om som ikke blir fiskene og Sorkjørehavn i Flemish Cup, og ta alltid det helt naturlig at de som har haft det rettene, eisen så få det rettene av Flemish Cup. Men løgnemennene som vi ikke gjør det, få alle de verlige kvotene som vi har av Flemish Cup, altså det som vi får av Jørgen Nafo. Og det er alltid helt rundt. Kan man ta som kvoter og verlige kvoter? Nei, det er en avtale vi har gjort vi så vi har bytt om for 2 år. Han rossamakrelen som ikke blir en fiskaver. Vi er der her, omkring til ringbyte, alternativet var ikke. Hvorfor at han som ikke fisker rossamakrelen, så ikke han nå slipper å fiske tosk i Flemish Cup? Hvis vi nå fisker til rossamakrelen. Men det har vi ikke fisket. Nei, men hvis vi kunne fiske kodene vi skulle ha, så hadde vi vært her retten til havaren som skaffet oss til rettene, og det er alltid pura så rymligt. Vi enda diskusjonen her, vi skulle gjøre, vi tar ikke flere rymmerskikkere på hattar. Jeg har et punkt etter av skrånene som at man har kommet jøkken til etter leveroppskudden av Voyager som ikke var samtidig. Samtidig så var det til at Karl Burger var vært rundt i salen og gav alert. Han er jo sprenfullt av spørningen, så det kan godt være til at vi lykker bruker 5-6 minutter på leveroppskudden av Voyager. Vi får lykke stort status som det, og så
brukar vi det sista kvarter ut i salen. Hvis vi kunne gjøre det avtalen her, jeg vil ikke, tår ikke si politiske avtalen om det, men det avtalen her oppe i panelet om at vi gjør øyne kjøtt av og skatta dryp og få stort status om heter lover oppskott om vøyekjøld, det var som nevnt ikke samtykt, det falt borster til løkningen før sommerfri, politiska telvingen framvis ikke lio, lover oppskottet skal legges for løkningen av nødtjon. Jeg tror ikke for holdt inn i frimlar og for Gustav Rockne ut søgnast og hvert naturlige vinninger og prosentparster av tøy, men vi kanskje akkurat ikke noe tarva å nevne at så gjør det til at det gjør det stått, men Høgni Høydal først til tøyen legger til samme lover oppskott om vøyekjøld framator nå i høst. Det har vært nevan helt av samme oppskottet, til vi har vært samlaget om det som vi parster. Men det har bygger av samme prinsipp om at i stedet for å lagt ikke bare anlegge veiegjöld av vinnene, så må det være byggt av hva det verilige urslit til vinnene til de samlede balkene, og at du fremvis hever en god anvinning, at du kan gjøre uiløver ved avkastet, og så det her som ett så nägbrukt år, alltså han evna parster av till evna naturliga vinningen som blir veiegjöld. I samband med evna naturliga vinningen var ett tal på en skatting på 40% nämnt. Det här lojt och ärst eller ska det justeras upp eller ner eller kvar stod? Nej, alltså att det här jag hade inte löst att slå töll ut för folk här, det vet att det bättre själva och allt det, men alltså det som vi har sagt det har utsagt allt från alla utrustler, manningar höjder avskrivningar av oilövne så ett tal efter för alla bollen här tänkte så av procenttal och jag hade inte till ett extra uppskott men det är så en sammanhang om det. Bara så innocent kvärt skall brötas då i mån till det uppskott som har lagt fram senast och vöjegjöld för sambandsflocken passade. Ja, det har aldrig först och främst varit det att det var avhängigt av gått uppsöllan att stam prisen uppsölna. Han ville väl ha bort. Han vill justera en faktor mot lästna. Ja, han vill justera alltså samla jag var ju inte aldrig avsatt efter att prisen uppsölna i samband uppskottsjögen höjtel och det vill sambandsflocken inte gänga vid till. Och då det kommer alltså men visst han stillningsfaktorer vid 3% är det samt resten. Ja, jag vill säga att det som är områdande för vinnarna och östning är det att man gör ett EU-skottsbaserat gjald som gör att vinnarna betalar att ena kapital av en stor EU-skottet. Och att här om det ska vara 40% eller inte att det så reellt inte hänger det av kvärt där realavkast ska vara kvärt en pens avkast ska vara och så vidare. Alltså du kan inte bara säga 40% i ordan eller inte ordan. Det har välst om kvärt lifcha vinna tjäna och är då kallat en evenemal vinning. Jag näka sen kvärt ska brötas i uppskottsjöken höjdal för att det tog till grund och Ta vi vid gjort så kom det ju fram att här är man sett en invikla en frimelopp som inte betyder 40% men 4% av vinningen. Och det vill så säga att Høgni Høydal går så ta helt att 16% av vinningen konto röja ruin i hava bejavuja vi. Och det är det som är horribelt. Det som är man du tror inte på modell, att du använder shot modell. Att det är så invikla modell som garanterar ändå i eurotvise. Att du ser pass på till modell grundläggande du har Høgni Høydal säger principet det samma du ser pass alltså. Det som jag vill säga att du ska ta vad allt och så måste du värdera hur stora pastor alltså ska det vara 25% av EU-skotten eller här lei och få det så rockna ut så att du inte tar från timon som inte tjänar pengar men här man tjänar pengar så hickar man efter kvart älta och så haldi eko så det simplaste så sätter man ett öra jalt per kilo ut från toy och det ska alltså reguleras vissa priser och andra brödesnäck och januari. Det är det simplaste man kan göra och det är något som bygger av potentiell användning. Det är här vi att göra en invecklad formel som ska täcka reella vinningen 4% av dem. Nej, det är inte utan vi skulle drukna teknikalitet men för runt jag sen tog vi nevan pastra to take it on så brödingar tilläggar jag Høydal inte under vi uppskott och vöjegjöld. Ja, så vi känner inte vi känner inte man ser grundprincipen det här men ner till 20% så kan man sig snacka om det men i halvdelen man ska vara realistisk. Alltså vinnan man mäter kanske vinnan i allar bästa åren kan ha 300 miljoner i avloppet så sprider kosten ekvator ska landskassan 300 Lökmaur har sagt vi får få 400 nästa år och 500 om 2 år. Alltså reellt 400 miljoner euro. Hur snägt skulle det ha varit? Är det 100 miljoner men så sätter man öron i ett. Teknikaliteter vi fär inte orden rutar vi tog rätt långt väck från jag kan skåra en tur av nästa kvällska till för att vi en passas ner. Nej, jag inser vi tänker här på en östen som jag nämnde igen en mera liknande skipan som man häver vid älven här som har på halva lite broadpass att hus even normala som kommer in.
här hemma så det som man kallar för tögerjalt. I heseförnen man kunna göra en annan mata som lyges då. I heseförnen här man lägger så störst avjalt och vi en så invecklad rockningsstycke. Ger det här att det blir bergspekulationer och att det blir torsförsta omsätta. Det här var det ösen busta flera timmar personer som har varit inne i vinnarnämnden i hese här Att du tycker vi grundmodellen simpelthen. är simpelt inte tycker vi heter modeller och är yngst att det så bo vinnarna blir mera sammäktar. Jag man lycka se heter Det var rävla kört. helt stort. Jag ska ge landsman Relsford att han är givet hugaflåten näka. Nu var han inne i att jag själv Janne, men tar man huxar om att människokvotnar som har rätt att svira fått inte näka till männing till näka hugaflåta och de huxar om att uppkörsvinnarna vuxen 120 tonson är så fattigt inte näka att hugavvinna och det är alltid att det kunde gott komma mer hugavvinna till gåar. Nu tek du till för att kunna boja på någon så sitter själva vi touchar spårningen eller här alla vi skulle skunda kon ta var liksom avtala på Justinsen kvarska till för att twinflockor är parter av en kommande lower uppskott i en semjum och ett vojjalt kostar ska skruvas fram samman framåt. Jag hade alltid allt teker man för några pengar in från vinnarna som och ta skärjer vinnarna och i hennes målagen för att utbytja och till att skapa värande nudge arbetsplats vi går en stärskon och ilövon. Men tar man tåsar om EU-normala vinning så är man ösning att tåsa om undernormala vinning. Och är man sinna över till att jalda ut och i rinkon aron tar man ska ta pengar in i gåon aron. Det må jaun via. Det har vi till dem sådana skipan, skattaskipan som Lodge-modellen. Och ska man in att ta som här så tingene så må det vara båda vägar. Det kommer ösne rink och ar. Och tar man det så att du ska kunna operera vid något hotar som är negativt tillfångestjalt. Det säger sig själv. Du kan inte bara ta pengar in ta det flöte, men ta så inte flöte och ta kanske för lite av häten så inte köra ut efter. Det blir inte till. Okej. Nej, det är inte stottningar. Alltså hade man vara så snarare visst du har showset ett hotag som är even normala vinningar, så märker det också att det finns undernormala vinningar. Och här man ankan hållning till det. På mig sen du brukte ju ha stottningar ta i Bill Justinsen lansera att modeller vi undernormala vinningar till så du ska kunna dreja negativa tillfångestjalt han har sagt rätta från ansvarig skatteraskapen att det rundskott. Är du samtor vi tar mot grundmodeller som utan vi får inte i teknikaliteter men som landstorsmän kommer att lägga fram att du har partstrategi? Så också det som Bill Nej, nu också ju mer i mot landstorsman natur alltså är det samtor om alla losten grundläggande losten vi har modellen här. Alltså jag har kurser alltid tro på det att England hade över Chester Rockstage vi kan alla faktorer är okänt. Så här vi kurser tro på det att uppsåld priser är det en pastor av rockstation så står över ett halvpunkt. Detta här är kusnäka som är bara sprott i marknaden och den faktoren är att komma in i bröd. Det är för så det enda och är helt och här kan man så diskutera. Och vi måste göra den ena eller den vägen. Det är det ligger. Axel tog först stort år i armen ända till landsman natur. Jag alltid är en bara optimistisk över till för bra samjet. Det lustar inte efter Jörgen Niklasen. Så alltid faktiskt han argumenterar för Oskars landsman. Till Oskars landsman där säger det att det inte har even normala vinning det skulle inte betala till för en skjalt. Efter det Oskar så ligger det så ska hemma inte betala det fiskar för mycket kaps skulle inte betala det fiskar Estergrad inte betala det fiskar Rättur skulle inte betala det fiskar Östland skulle inte betala. Det är bara två pastor av flottan skulle betala. Det är offshore flottan som betalar nog snäck och så lyter jalt till de som fiskar på Parenshamn. Och det tror man säger att det kan ha ett avkast att alla utrustningar att 20% utan pengar negativ var skalt. 20% är rättliga näck som hickar till möjliga vinnor. Det som om man för ska betala näck. Men Axel Hansen lower uppskott som till landstorsmän lägger fram senast i samband med Voyage. Vi måste till det här ständigt med landa att hämta skipan alltså ta modeller till rockmodeller hej vi omlöj 300 miljoner kronor intog till landskassan i fjör alltså säger och näka det samma och gör alltså ta rockne frimelen och det kommer så att trät intog från Tömon uppåsålen alltså uppåsålen intog alltså då är du väl i angstad i nivå vi tar som jag Niklasen visar. Ja, vi kan alltid ta så om procenter hända vägen hinvägen. Men jag alltid som skulle lysa man också objektivt. Ofta blir det lagt ut som om hörde jag Niklasen att hela 40% skatt i urskott. Man ska betala 40% skatt i urskott. Till bara att vinna så har 20% avkastande mer som täller 1000 om man för här. Ja, och det är naturligt. Och det kommer till uppsålderprisen. Ända mal vill jag säga att uppsålder kan tälja lydsynter till netto för att få uppsålderprisen ner. Så istället teller lydsynter av varje allt så för ungen bjåa sjukliga hår uppåt uppsålderna så att prisen blir rymlig till bjåa då högt så avskattar
tillförskällt negativt. Ända man är få ta nier så att det är rymlig kapping. Men kan du inte få utan att bli öla tekniskt, kan du få just över effekten att du får några nya aktörer som lägger upp så när vi har öla näck för jag får att han producerar upp så hinner få en större rockning. Hur ska man göra det? Då jag så vill tillföra rätt. Så totala kvart 100 miljoner eka eller 40 miljoner eka så några andra kan få rockning. Jag tror inte som man gör det. Kanske inte det vinner ger till honom. Vi ända tjå att här högna höjdal to över Horsluka som sondera till ranchi här och to börja vi att säga att grundprincippet vill det samma ta vara några små justeringar men principet är det samma. Kan du komma det lite närmare alla skönast kvärt vi justera? Ja, som sagt, vi har haft några samrådningar och till rymda bra sämja så vi tar vi bort nu syns luckmar till år som anstånd samtidigt och för jag får avsätt av varje jalt. Eller tillfångstjalt som tar förvärv upp. Så mata bitcha att har verkligen avkast och intäkter som är i vinden och så kan man ha några mål att räkna till ute på och så finner du ett nivå för det och så är uppsölan knutet sig att det är det som vi får handla om. Men du har ju nästan bara Nilsen säga till att hvis du tar den här uppsölan-faktoren på rockstationen så är han kanske ändå vi. Är det snart, ja? Ja, det här nu får han inte bara arbeta här, det kommer göra att han men det som bara Nilsen säger och som jag Niklas för jag nog att han vill det ha så är det akkurat samma skip han vill lägga fram men Karsten Rönnman allerede ut som att det är 5% skattning så det är det slett överhuvud bara för att slå det fast. Och som Lagmar säger varför ända så är det just så läs att ha det byggt att det väl i rockskapen så är det så att här som inte vill avkast är inte tillfångstjalt. Halt till alla skönast vill bara ha en dator när vi lovar uppskott och vad är ju lagt för tinjator. Du vill att dator? Ja. Nej, det har lagt fram så just som möjligt nu, det har vi just nu. När vi lagt fram? Nej, är det inte dator? August, september, oktober. Det har så just som möjligt nu. Okej. Det är några samrådningar är. Ja. Vi kommer till snarare men Carl Birger Isaksen har en lista som är för Ivra Florida så gör så att så läs när ut vi tar inte näkva minuter men Kaira hette och det salen titta sitter lusta öla lunch och till oss lusta hemma kan se att salen är proppfull av folk han är stor stickvande fotlar så Carl Birger tog fast spårningarna och ger kött ja stottar grejer kontanta spårningar se äntligen kvantitet helst vill jag svära. Ja, och den första till sig Jan Pauli Gail kom långt fram efter den där. Och konkreta spårningar som man säger. Lugan Rattingelbill. Hade så rimlig vissa tvårar till upp till övervägningar det var sagt här i Jörskvalde. Och högna mot kära offer. Jag vill gärna spyrja till om öppenlöjka och allt det här och så jag har ställt att det var anståndlägare och svina att ta en samgång till. Hur blir det till att 70% av alltså här expertapelsen chatar välja Chaualt och en enda skora i med tur formar Chaualt nu tog jag att gå åt för att Chaualts listan. Hur hevet här vi öppenlöjka och jagnesikna göra samstundes som en mäver som är gifter i en förvärande tinklig med Chaualts först är vi 83% av människakvoten. Kan du försvära mig hur så är det ärligt och öppet och jagneskikt? Ja. Kör alla gånger då. Ja, men gå in jag har alltid inte har vi familj och det har vi tagit som för. Skala vi. Jag har alltid sport med var det två spårningar. Den förra var om något förr all right, ja. Men du har spyrst om det som har hänt vid människakvoten är så läs att det är en politisk utlådning och så av Chauals folk eller första så innan eller kameratligt säger syn och Jan Paul Gail. Nej, jag kan bara visa det kunna vad det hänt. Vi var ju ändå jag såg ju människakvoter kostar blir vidkörst. Och är för bara be det nummer 1. Om det inte har alla mer och det har mest ju mängan i norr det kanske inte som har det men det kan brötas. Så ta titta och se vad det sagt människakvoterna till blir vidkörst på här och där och så har det lagt allmän fram grundlägga lite allmän framme och det är skilla folk som har sitter vidkört heter. Ta bid det när vi ring för att det är så last det och jag hade till den bästa maten vi kunde göra det på att det ska vara slukar manna gång det här du söker.
Och heter områdena mer uppe vill jag lägga säga att en tar vi söka innan det tar omdöme Jan tar vi söka om oljelöver eller om allmän arbeider eller vinterhemagrunden där får det släcka såna allmänna vittjer som nu och tar spårningar som här sätter vi släcka sätter ta till bättre och inte minst det som lagmar nämnde där ilgitningar som är och där är otroliga troplar och i halvt det som kommer vi ilgitningen de eier att standarden svart för där och präkva där annars får det samfälle här du kan se kvar som helst utan på några mata att standarden svart för den gör. Vi färra bojare vi har flöjde någon av listan Chakar Bridges så tack för spårningen och tack för Sverige och nästa spårning går Stottor Gröjer helst och se kvän han är till. Elspeth Mercedes som nu. Ja, han är till Högna Höjdal. Vysan til Grøn og Norrløsnon ville spørre Høgna Høydal om det er satt at Høgna har givet Vestmenningen som selte skip og kvoter til Klaksvøk for 120 millioner. Nå får utkjøpes menningakvoter, kvoter som med annet er tikkene fra Samarøy og Røye, som rinta i der 120, eller cirka 120 millioner til Vestmenninger. Jeg vil spørre om det er et eller kvært i Høgna Høydal, hvordan han fyrer helse til det. Ja, skal vill alltså som säger så här med as vidger av omsökner. Ja, jag får hålla mer till alla tarjottarna som gör där vid människakvoten av samma hatt. Där är byggt där och vi har lust allmänt omsöknen. Det som jag har sagt skulle vara godkända så att det inte bråda låna eller hvis det inte har några förring för att söka så omsöknar mättar efter de kriterier som är nämligen kvar landet det är och om det omsökningen som kommer bäst möjligt skapa virus och inte annat. Det är det som jag kan säga om det här och jag kan lägga döjna att jag har inte själva tid och sagt först ska ha och inte ha. Tror jag att inte bara tror jag man kan diskutera det här i bor men tror jag att det var det som samtidigt lagtingen så skulle det vara. Det skulle vara så läs att vi sätter en av de medingarna och jag har fällt det till med och så där är det. Och jag hade att det kan man kritisera för att vi har samtyckt och landstorsmävaren är lustig kuncher. Men jag hade inte till rätt att kritisera folk som inte kunde värja sig. Och jag känner inte innehållet i den enstaka omsökningen. Och heller inte omsökjande enstaka omsökningen. Och det är alltid det skulle svära för sig. Och det som förra tjåna mig fram skulle jag inte ha svart för om det passar som det sötte till. Att det är töl och annat som Elspeth Mercedes nämnde nu. Det löjmar i vad som det var näga halvdigt i. Men kan det lukka för att vi runda den här spårningen är uppsummerande sin ut att det var ösning under vitcherne tar människor kvoter var vitcher där i laktingen vart är flöjde ja men kvar nu vi så kommer ut att stå och att en vindlös med över la kvinna som ena för rige skip sälte sin löve och nu så är människor kvoter det var ösning part av politiska orskiften att ta och då spelar ju ett kriterie att en så för människor kvoter eller hever inte för utöjne för sin så och antipoinlös eller jag kan förfälla sält var ju rättande till annor och finns ju pengar på så tog. Det har svårare på det och det är ju rätt att veta det här som är principmål att ta i bäge vi tar löven som är utlåda att 5% eller 50% någon vi vill ju använda kvoten och örenkvoten så är det som reglerna galtande för öll och det har så att det var inte sagt att några personer är men jag vet inte några personer är och det alltid vi skulle arma till slutänja slukt ut i allmänningen som har sagt. Men för runt det nej så att det fräckvast om det passar som Elspeth Mercedes säger. Det är inte Jesus ska stanna svars för det. Som Elspeth Mercedes går att präkva att han har alltid att komma och arbetspersonen passar. Det är alltid man vara första sätt. Som har en präkva att det är rätt som hon säger. Och inte slänga det ut så att jag ska präkva eller må präkva det som hon säger. Men det är väl så ting. Annars är det fördomsgörer till fördomsöder av vad ju rätten då är inte kriterier som människan nej kriterier för människan. Nej kriterier för människan är just det. Som är sagt och lov och kunskap du kan inte hända det. Du kan inte spekulera vet du framvis. Det har vi tyckt vi lov. Och att må vitjas lika för loven. Det har så lika fel sätena, lika öjsätena så skulle det självande vitjas så läs och titta och se nyast och när allt ligger allmänt framme kommer det andra på halt. Ja men så är det tycker uppgåva att präkva det. Ja, att det var så en spårning som jag ju spurte om att det var satt och jag visste till kvart och i Norge så säger. Och så har vi en spårning att det är visst nu vi ser att det är parstafällan som finns hesa kvotnar kan så heta parstafällaje sälja
sälja parstafälla så lösnar att kvoterna fylltja vi. Det vill säga att så kan man sälja kvoterna en öjnafer. Nej, det kan man inte. Det kan man inte. Det vi är bara politiker och till allt läge, men det var under tickare skipan att köpa och sälja kvoter från fram på handa maten. Det var under skipan som tog stolar och vi människor kvoten kan stå utskilda av att göra. Det bondar till virksomhet och till verkatlan som akkurat här som det sagt om för att skapa arbetsplats och virksomhet som Tack för det. Jag stäcker spårningen här. Jag hade vi för att göra listan till Karl Birger. Nästa spårning går ur salen. Stottor, gröjor helst och till kvann. Jakob Mikkelsen. Ja, det kunde vara så omätaliga kvatrivjoi. Jag också om de vidgerna som får fram i vinnenden, tar i ödvinnan och pengastalnar och allt var inne. Det har sett i hundratals spurningar och högna klarar inte att svära öjna sådan. Det säger nog snägt att ungen undertök för tusenman i jögna först. Det kunde också vara spurst högna höjdal. Nu tar man i färdig hålltvis här i människakåtnar och det ser ut till att det är först och främst projekt atlander som är i imskun ötjon och uppe i land. Alltså kvui man inte har accepterat eller gautidje att heimaflåten kunde vara en parsavs ner. Vi vet alltid att heimaflåten vi sviger så ta i makrelren och rujtjum som kom in i förskansjägg blev bort. Jag skiljer inte att man nu får att täcka köpta kvoter från ökron och så byter det här utåter till näkrar som Torben Jakobsen och Patarena det har sagt är regulär politisk utlotning. Högna höjta största i det här arbetet vi har säga vid ökron att nu färar vi från politiska utlotning. Så jag kunde också att spurt högna höjda om han klarar att stanna här utan att rådna och att hans egna parstamän säger att det som tog är gjort det är regulär politisk utlåtning för att trycka att när tjåsmän skulle valda att för någon något. Att det tog någon dag. Det så. Ja, jag ska färgen svära den spårningen från Jakob Mikkelsen och Esbeth Mercedes Skolnästötter. Och det första jag kan säga att Jakob Mikkelsen började att säga att det var 100-tals spårningar som högna höjda inte svära och i vinnenändene. Det passar inte. Det är beinleis osatt. Så jag säger han här att i samband med människakvoterna att det ska vara en politisk utlåtning till eisen osatt. Det här som är politiskt är att jag har varit till och lagt uppskottet fram och gjort tilläggare det så att vi har samtidigt att man kan bjöa fram människakvoter och att här vara så vidgör där av sin ändene som och så gärna vara stäffesta fiskmålaren. Det här kan det vara folk så är det. Så det är inte rätt som Jakob Mikkelsen säger och nu så är det personer som har sagt något annat så är det heller inte rätt. Så det på hemmaflottan. Får jag inte människa kvotan. Ja, men det är ju heller inte rätt. Alltså jag har akkurat sagt till Janne att i 20 år hände inte. Och 20 år så Jakob Mikkelsen eller facklag valde inte hände försvinn. Inte några som helst. Man tar sig om hettar och hattar det inte inte utan man till köpte sålde löver. Kvätter hemmaflottan finns under Jakob Mikkelsen. Och jag har nämnt att det får jag inte människa kvota till är det det? Är det det? Nu vill jag alltså jag har ju skilt till omsökning som är omfattar hemma sådär. Då sitter det helt inte rätt som jag mycket som säger nu. Jag menar som jag har sagt till mig alla som ligger allmänt framme så är det en par hemma sådär som finns människa kvota. Och här till hade alltså finns bäj tycker jag väl då. Säljer hukaflåten så in i rätten där förra grunden och vi där var utvia Eisen Sverige kan skor hem i Janne som inte hänt under underfall framgång utvia tusentals tons att säga till Lundflådan. Så hade det varit helt inte rätt som jag mycket säger. Och här är vi må vara osam politiskt till finansasläg men att bygga allt sånt och på allt som inte passar. Hva ska det gagna? Hva ska det gagna utan bara förvirra folk och inte upplösa det? Det är enda man inte att upplösa folk med vad händer eller det bara vittläga det. Och så är det färda i spårningen. Man går av in i här Jakob Mikkelsen. Så tackar nästa spårning ur själv Karl Birger to have mikrofonerna framvis. Ja, så är det Eivind Jakobsen. Ja, hallå. Stottan grejen spårning och se till kvar. TV ju jag där när touchinda mannen som du saknar efter Johanne, ta touchinda från Drujar. Ta fink vi till Malm. Här var allt utlåta, men det som fiskmålare kom vi här var inte allt utlåta.
Her manglar 16% nøgt og 20% svartkjaft, 20% silt makrel. Og til jeg og Alex Wilhelm kjenner rettelig vel, da sa vi for deg. Til så at det er en aktør som finner inn atreat, og det var ikke et tilmelde fra tog. Det står ikke i her. De prosentene som er tidsen på seg av, det er ikke et tilmelde fra tog nevnten, ikke skjønner det? Det var at du har omkursvegna gjort akkurat at du heldur okkur skal være ærvis. Etla hver færre prosentene. Atle til tøyen høgni har det alltid så. Ja, jeg skal gjerne ikke lukke vi at jeg klapper for sånne her opphaltene som er Eivind kommer vi. Tøy at det er helst ikke det som Eivind sier. Ja, så sier jeg det. Ja, men jeg skal bare vise av at vi kunne være åsam politiskt, og man kan ha sånne meninger om det som en samgående gjør, ikke minst det som er til landet som er til å finnes ordan. Men vi må halte okkur til sannleika. Men spårningen et en tutsjendare aktører inne i samband med menneskekvotene. Det var det Eivind Jakobsen spyr om. Eivind Jakobsen spyr meg om jeg har tidsjene avgjør om et utående noe annet. Nei, det har vi ikke gjort. Det er svært. Eivind Jakobsen skriver i det, som jeg har sagt av RCA, at jeg skulle ha sagt avsatt. Det har vi ikke gjort. Jeg har vel lagt akkurat fram hvordan tilmelde var om man helt en parst i 8 årsaken fysisk eller måle. Det ligger allmenn fram, men det er sendt tøyndaskudd om det. Hvor stendt det så at jeg har sagt avsatt? Hvor ble det sendt til landslagsmålenden at jeg har sagt avsatt at jeg ikke har gjort det? Hva er enda mål, vet du? Kunne vi ikke vidtgjøre det avsemner som er, og den verlegger som er, åttan av spennende søver, som er tykkner bort ut her blå luft? Det er det som er svært til meg til Eivind Jakobsen. Du sier at du fyllde tilmelde lota i alt ut, du hever ikke lota alt ut. Det er overklever, jeg sier til at vi har fyllt tilmelde fra nevntene om hver omsøkjere skulle få menneskekvoter, vi har fyllt en parst i atter til sendt allmenn ut, til leie frem av tøyndafunden, jeg har sagt det utvartene gjør, jeg sier det at nå, er det avsatt? Eller er det ikke? Vi kommer sånn ikke når Axel Johansen tror det var marskera nekra ferier. Skal du legge nekka høytstått at tre til Høgna Høydal eller? Det er ikke vanligt at landstyrsfolk og Østlige Kjellvångt har lagt rundt og sier avsatt. Jeg sa en iverskrift, det er ikke det at landstyrsmen har sagt avsatt. Det gjør man det avmøtje for ikke om at det, hva sier landstyrsmen her? Han sier til at man fyllt bøtjen om, men man hei helt nekka atter. Så han er ikke sagt avsatt. Og årsig som har helt nekka atter, som er skilje fiskmannvei, det tror jeg at løksmøkene her meter i øyn og mal. Her er det nøyde ved høyring. Man nyttar ikke hemma en høyring hvis man hever låta alt ut. Så blir til, hvis vi kommer skulle vi ikke halt i høyringene. Så man høyrer til høyringen jøkkenen, og så er det mal herfra. Annars har man fyrst til med er det en høyring fra en tutsjende aktører? Til lykka mykje, William. Til lykka mykje. Det er folk kolja lykka mykje. Det är folk kan lika mycket för alltså att få det vita att det kommer ut men vi har rättar tyckte samhället om vi skulle välja att så söka bädes få inte få och så ger fiskmålare men det måste aldrig vara akkurat så folk vita att det står om det kommer här till grunden till att de stans är väl att fragration charge just i Hawker och han sa Rajan nämnt tillmälsnämnt ständigt att när man har kommer ner för att sortera och så var först ner i fjärstan så ända man ner något omsökner och så bytte man ett till last någon och till tog spårningen ständigt efter en till helt Stjärn fiskmålaren kan svära på det en touchande aktörer inne som inte finns svär än det han som ska höras eller kvärt det. Kan du fråga det? Det som är röjnes om du ska svira det här. Alltså man ska alla borgare i samhället ha rättarsikt. Att det så söta till allmän om ett land har rättarsikt man ska uppflytta det i allmänna. Och här så för någon säga lökfrågan fiskmålaren till nej det främjar höjdik. Höjdik. Ta först att vita att det är höjdik i världen. Så kunde för allmänt inleda mal som ett land. Det är inte någon problem. Tack, nej. Ja, alltså då har vi funnit oss under att det går tänkt ner i kväll och ta ligger man sjå ner hjärta. Men vad är ända malvis? Alltså kvän omboar vi. Kvän arbetar vi för? Alltså är ända malen nu vi spårningen att han inte har omsorgar ut eller vad är ända mal? Alltså ända mal man vara halta landstorsmannen och fyrsidan till svars för det som är gjort. Men okkara fremste oppgave er at arbeide for alt landet, for alle omsorgerne, og eisen er verre at her er avmal. Og så tror jeg ikke skilja hvor dette skal du si oppstandelse som er gjørst av oss nere. Hvor gjør oppstandelse av det? Hvor er det som gjør oppstandelse av det? Det er alt lagt allmenn fram, det tror jeg man veler å gjøre det. Og jeg halte bare at jeg må huske om at det er andre til folk til i samfunnet som har tørv og at de ikke vil hangt ut, eller vil ha skarpt vidkjørt årsak av politisk og åsem med lokken her.
Det mitt enaste ombön och jag mäler städa till det åter. Leipi att hans leipa skal ha, men ikke trea og skilti folk inn i bara Støylensen har stått i bimen av ummersing. Ja, det virker bare mer og mer gattlet. Altså, nå, I halvdet da kommer ut med røven, ja, her en 20 aktør som skal ha høyrast, men hva så vi hinner om 30 som helst har vi ikke kvåte, skulle ta oss ikke øyne høyrast, for rettartrykk skal vi gjøre det. Vi har høyre til dømes det at væren på leitje kan ikke få kvåte til det sjorøyden i hava rujtjelda av tilfåndsje, men Estrøyden samstånds avskriva til jeg væren i høymarand i Estrøydene. Jeg tar rettartrykken i ordan. Hade varit en spårning ur landslagsmannen i Jutran. Ja, rettartrykten fullt i ordan til som vi gjør, og det kan alt etterkannas. Det vil reise mulig for til ombudsmannen, andre hvis man åndøyde ved nega. Og vi tar eisen langt å se nå, vi må til alle andre mal i samfunnet, at det eisen gjørlig til heimen som man finner avslag, å være i hver tøyndasending, og gjør som sjåna mig galdante. Det sannelig åpenleik og samfunnet her. Tid eisen som løktspolitikere, kunne færre reise mal til, hvis jeg nægge spør om. Men jeg sier bare at det må være at de som har sagt, det mange donene først som har livet strussfyrsen og ikke gjør at hetla en parst av tikkere politiske spill. Vi færre ut at vi selger Bridger. Jeg vet ikke om nå i alle listene, men vi tar en spurning av trett. Klokken færre og tog i tjåken langt nå. Ja, her nekker spurninger etter vi kommand. Nu kommer Boy Jakobsen fra Væran Pelagic. Ja, god kveld. Hette er ikke en spurninger, men en vimersing. Jeg halte vi føler med nøytan til at lukka vimersing ikke er ta i bøyna slikner for å føre det frem i det. Det er ganske ikke 18, men ganske at man kan ikke mer vitante. For det første så ble sagt flere førner av flere at Væran Pelagic har 8 nega kvoter, og det er en bøyna slikn. Væran Pelagic er ånga kvoter. Væran Pelagic er høyremann i at førere, det er felles bestående av 2012. Det er ikke så mange øyer av Væran Pelagic som er av Væranon. Det er mitt landa øyer i havnene og at fører som er øyne parser tog, så tog det veldig harmelig at man begynner lukka som at røyna sier til at det er væren. Og for lukka som sier at det er synder beter, så har vi væren øyne leveret nekv til Vestmanna, i råket til største leverandøren til Vestmanna, og det jeg kan si, så er det prinsippet lukka mykje, at det er ikke vi kunngjørna eller lovna gjør om hva skal ganga fyrir seg, da man skal lukka ut. Det er sier hvordan, jeg har alltid vidt ikke selv alltid, det var sin drivemål om hvordan kunder som er, så jeg må lukka løyve kunne si hva de går ut på. Det første man skal gjøre, nevnten, til 3 kriterier man skal fylle øynene av tøymen, til avmarske ekkan til sjøfondet, støvren arbeidsløse, eller støvren minkende folkeadel ut i østen. Paul nevnte mulig at det var akkurat fisk, så det er ikke det som er vidt fett lunter. Er man kommet innom gæren her point, så er det 6 andre kriterier han nevnte skal det stå til. Og det er om verskatlandet sjølva, til virussøking, arbeidsmåløkker, inntökemmåløkker, nyskapen, forleggermenning, samfunnslig menning, og en av boradikka og værende gang ut i østen her virksomhet og verskatlandet fyrir fram. Og så skal en holdarmøting gjørast av hesen 6 kriterier. Hvorst jo høyre eller minne enn hesen 6 kriterier. Og i Sverige noen som videre finnes, her sier man at grunnet av at mauerfellet har nekva kvoter, og at mauerfellet er fortsatt størst, så detter man ut. Men man har givet i ørenfellet som er stersk, vi har utlandsk fellet som er 20 sterskere enn verden, derfor en rikva kvoten, og jeg er ikke veldig sikker på om jeg er større aktører for ned i Øreverslandet. Jeg vet at Næreberger, jeg vet ikke om Christian Grøntar er hva noen. Så grunden til jeg kommer frem til at man hører så ofte at alt skulle være lykke for lovene. Og det blir sagt klart når jeg pointet at Atlan var omgatt at større aktører skulle få på seg rørsen. Men til lovene ble lagt frem, så sier man til at alt skulle ha mulighet, men når ikke har så større chans. Men vi er jo et fjell i tvører. Så jeg har en gode grunn for at vi har harmer om støvene. Vi har nekk gode folk. Vi har ikke nekk faglært folk hjem til tvørere. Men vi blir rekker uten nekker gode grunnkjøving og faktisk utenfor kunnkjørene og lovene. Takk for det.
Ja, hatt det var mer en vimmersing som Bo Jakobsen stod i världen på Logic nämnde, men titta på huvud och kommentera han nu han lyckas som tog att tro att rätta dagsaktuella ämne som man som över nog så näck var bredda någon bä i tun någon kväll då är nu högnen till vår första markera. Ja, och jag hörde alltså kan du säga Ullarsson där. Och har du vitjört svär och innehåll i en omsökt. Det har också folk har varit för jag kan inte kommentera det jag har inte skrivit det heller men jag har arbet för att det som är just det rättarsikt och det har vi aldrig att det är och jag har så inte andra grundgångar för hur heter det bräck och hattar men jag har ju aldrig att det är just ordentligt i helt så jag tycker värskatlan och ta mån till och hur stående bant nu för att vara framt och till snäga som vi tar oss i vidger lucktingstone heter vidger sammantäcker omsökt. Och till är eisen välkomna så att jag åter vi sitter onödigt vi skiftar så hade eisen möjliga för att göra vars för det. Och det är eisen just allmänt. En boy jag kan inte ha en saksvitcher av en omsökning allmänt. Jag vet gott att jag var tjejle, men det bestämde inte till. Alltså, det bestämde inte till till en landstorsplan och sagt för det är jag vet inte en sak allmänt som är det en rikve av vitcher och kriterium. Men vi tar hörska du säger och vi inte allt det bästa vi tycker är värre. Här är markeringar ut av vansjon här först Jörgen Niklasen så bara Steinelsen. Ja, det ska vara helt stort. Alltså nu är Fiskmålarøy jag nöjd för igång vi att vi höjringar och eftermätningar av de en omsökande som blev räcka av så nämnda. Och nu kommer en annan omsökare och visar att här är räcka vi strui vi kungerna och strui vi lovarna för att veta om Högne Höjdal vill ta upp och trycka rättarsiktna, jökneskikna, närlagna vi attacka hese här nummer 2 omsökna upp till nya revision och höjringar. Därför var han på Logic då. Alltså för det första att jag mycket lägger till grund för sin spårning är något som man inte vet något om det något om för att den höjringen snurrar sig om annars så det vet man inte något om. Och det som alls snurrar sig om är normal nu försvinn. Det är att det som vi gjort och i samband med människakvoter är vi allt annat som är försvinna göra och det har gjort många år här ungen över så spårantation är helt man skulle göra. Det är att nu är det görligt av vitcherna. Du kan reisa spårningar till en annan. Det som kan stanna inne för det som blir gjort är rättarsikt, är färd fram efter med rötter mannagången och har fyllt lov och kunskap. Det har vi alla då vi har gjort och det stannar det svart för. Men har ni att ett argument från mätningarna som är entortige och underskriva av tunneln är större fiskmålaran och ta stentor och ges nu törsnamalen som färd nog såna gånger och kolp är att Atlanden öjer att klara sig 8 människor kvoter tog samtidigt hever bäj utgång till sjöfondje och fortsätter orsko till att jökna för Atlanda. Att här är bäj argumentation som mätningarna och till entortige av tunneln är större fiskmålaran och i Sverige och till Bo Jakobsen. Är det näka som 11 till jag tror jag svär från nämnderna i handen. Ja. Ja, det har vi inte. Och jag har heller inte mätt om det. Men vi stod inte där Jon Bria Wittfeldt att vi skulle föra vidare alla omsökningar allmänt. Så jag spelar bara om att tullig svär för till fyrsidning är 11 till när högbrushat här från landstorsmannen vi efter arbet är som fyrsidning. Jag har sjåvan som landstorsmöver tar en svärne färne ut till att finna lägg på trycka vidare så har vi stannat inne för har vi alla då att allt det som är gjort är samband lov och tro och kunskap och vi rättar det till borgaren. Självande ger det här. Okay. Och så halt det bara det måste bara säga så jag blir vet fast till att lägga av ett göra på någon men först två isen jag vet köra fram efter om så är att ta ett allmänt arbete ut visst nu en omsorgare som inte fick det allmänt arbete är onödigt det först isen här var det så alltid och för alltid vi har något att döma om och jag här om så för inköp tax för ska lugga ner jag stäcker nu vill du ta stand här var vi politiker så vet jag då i en fällasfonde. Så är vi här och vi har det borger. Så är vi nettopp här så är det politiska avgörande som är avgörande för allt som vi gör. Var det Nilsson för sist vi har sagt vi Hansen? Ja, jag alltid att det luktar mer och mer av att vara tjåld skåter. Hick man efter kvar detta nio så är det nog så hur man säger det till vilda kvärdar ända så ser det ut till fältvis är det syskotommen öknar tjåld ska ha en chans. Och vi sända touchenda man säger kvotan
detta här nio som man höjer om för att detta nio så man ser så gånger ballen för så gånger hon upp. Men jag vill spela Högna Höjdal om det så lös att hendan avvisningen nu har vi ett dömer här stjärnan av en logic framlägger kvart det som grundningen för att inte giva. Hvis det passar att det inte eller att ströjer emot det kunchen i lån i att så Högna Höjdal att ta fältsnar och tog. Jag stand inne för att det som var gjort i rättarsikt, som bara lov och kuncher. Vi tog fyrsin som jag har, och vi tog mannagång som är värre. Och enda tar bara ändarna för mig gå och vinna barnetsen. Det to säger att det är politisk utlodning. Och säger till att Kjåvalsprojekt så vi gör. Det var så gärna att göra det här som vi för att ösa folk upp här. Men alltså, det som to säger är faktiskt att det arbete som är gjort av folk som vi tar som ja, och sin en ting att göra gott arbete 6 folk en hel fyrsittning, så sier du eisen til og leiper at det arbeid. Det er alltid ikke reelt. Du kan leipa at det som er politisk, men ikke røyna, som jeg har sagt, at dreia folk inn som gjør et super arbeid for landet, og som det er vinnende eller fyrsittning, det er, vi det fer negg lengt for ut i den evindelige boksedisten, fyra vinnande politisk poäng, tar man ger slukt, det eier man nesten alle svarsfyr plassformer, det så gjør man bare ikke. Og kanskje når dømen vi har gjort det, så er det velkommen å si at att det är med kuncher och lån. Självande hvis en reiser mål, man kan få rätt, man kan få ombudsmannen och hvis det var sagt att jag har inte något lov. Självande är alla gånger så. Ja? Var det stället spår du mest nu ödlin kärmal du har haft i landsmannen, ne? Och vi tog alla gånger så. Så halt just det här Axel Hansen. Jag ska att ninja på Jakobsen och Värn Blagic allt det bästa vi tar att man har så det är öde spännande. Jag inte liv runt hem. Men Jan Brian spurte med förra kvällt. Ta jag säger att det helt att aldrig det hur det för fram eller lite och kan jag göra vid det. Jag håller bättre man hör bara alltså i nyss akkurat nu. Ta man hör Jan Brian Wittfeldt ösnen och de hör nekra era milar. Här man vi inte kunna trycka på det är så en fiskemannen säger så ett mal som man får höringar. Det tar till luckfröingen så tror man på att man illkron här och skalle. Jag kan ta som döme till jag sitter hemma som har kommit så öppna tältna så ständer det i portalen av samgångande kreppefond och människor. Jag sitter hemma som kom. Tog att onkel häver horst att onkel vill säga att det förra fond och det haltar det vill människor på. Ta man att den illgider så läs. Bäj anstövan och Milander. Vi har ju Jan Brian Wiffelt börja för det här på. Inte täcka för goda word som vi sagt. Att det politiker. Det är endast fast åt det som valt jag nämnt för att göra gott arbete så är det riktigt att aldrig att bliska skipan. Jag hade de har skilja att folk sätter spårningar tar ju i Sverige inte så groj som ja men tar ändå för Sverige att det bäst till så vi ha vi ska välja rätta det som sagt. Vi kunde ske det än vi gärna höjning så är det allmänt att man. Jag håller det låt fast anfall spårningar att säga är det något om så här eller är det touch om så här. Är det en touch om så här som ständer över vi gör nu. Det halt är en låt fast anfall spårningar som bägen är större än politiker borde kunna svära på. Får jag ta en anfall spårningar? Tui att du har mätningar nämnt som säger här är något att kvalificera omsorgsjärn och så vet man inte hur det ska höras. Vad ända mal spårningen vad är det du vill ha vita? Vill du ha vita om det om tavetcherna som en borgare kräver på ska ta stöd till här vid panel i Arn till Liot och så sa du på att allt kommer fram i malen som allt är kommer fram i ödlen som vi har gjort. Står det på att allt kommer ljus. Och för skulle det vara så då? Alltid så snurr så kan man ställa på det ställa på alltid det snurr så man kan se den spårningen och få krävs för. Nej men kvar färden i var så tror jag Sverige inte rätt. Jag hade låtit spårningen vi är till det ganska röm som markerar. Ja. Jag hade till att hända stövan som utspelas nu med en Luckman och Fischmalaren. Är det inte Ashquisen halt jag. Tror att hitcha vet efter kvar att finna underfärna samgångar var i. Jag vill säga kvärt malvär så var det inte bara som män som kritiserar allt för allt, men också Milaner kritiserar allt för allt. I minns också att jag ska ju ta i Sjöster var pastor att i samgångarna. Jag vill snacka om att fjällmillar och ösne anstår omböjna. Vi var uppe i alla tvinnar så att nu är det ju en krepp. Det är ju naturligt. Alltså jag alltid äskvise. Jag en löslig jag säger att quiz jag tittar vidare en krepp. Kunde inte leva vid tog att här är det som vi styr. Vi bestämmer oss för Jesus. Jag hade det som Jeskvist, kan man säga. Jag hade vi stäcka här. Karl Isaksson har två flöjder att ta in en lista som du ska köra till Jökna vid färden 25 minuter och David tog, men vi skulle till Ösne ända här i kväll. Kan det vara det att det var en lista? Ja, det var inte så. Då var det om det är kvitcher och tjöter. Hermas Hansen först. Det har först till Bill Justinsen
han helst at det var for lite tid til oppesøle og til menningarkvote. Jeg kan opplyse at Norrager og er tid ur Norrager mittlen 230 og 300 millioner i avregningaviren, 100 millioner i lønnen ur Norrager. Grunden er tann at vi har et ukjøttelig årene, vi har for noen kvoter, eller vi har for noen fisker i Norge. Hei Bill kunne også si at vi tar unge ærlinger i Norge i det. Hei, da kunne det hente at klaksinger fikk konia ned som menningarkvote. At det var første spørning, ja, en annan. Ja. Tid har ikke ærlinger i Norge. Nei, vi tar unge. Ja. Vi krever ikke øynfisken. Jeg har ikke alltid det funnet vi. Ja, men fiskeren svimmer i Norge. Jeg spør om det er akkurat samme støvan. De tar en triing fra fiskvinnene. Kunde du huske at det er en triing fra elven i givet at lokk som bygger? Nei, det er ikke. Nei, så er vi samtidig, Bill, det har gått. Nassborninger? Ja, Nassborninger, han stotter. Høgni og tid om Gjersta, da han snakker om kausna og ødelikva, og han blir høytre om Gjersta, og nei, det som jeg vil spørre om her, jeg halte det rettelig lengt ute. Vi selger skip. Løkmaur kommer ut om kvalitet og sier at jeg sier avsatt. Og en av løte 17 så stender han en partale. Høgni Høydal sier han og sier avsatt. Det gjør det da. Høgni sier at det ikke fiskvinner i skipene som er grunnen til at Kjøreberg selter. Og jeg har sagt det allmänt at det er det. Dagen etter kommer min sakførere og nevndarformer ut og sier at det er rett som jeg har sagt. Jeg har alltid sømse for det kommer vår at gi en ombering her i kveld. Tal det. Ja. Høgne og Aksel Holstått. Jeg får ikke ombere for noe som ikke har gjort. Jeg har ikke sagt det han som sier åsatt. Det har vi ikke sagt. Ja, men det kommer til å kanne etter selv. Han sier at det var veldig fjellminn til kjøttet kan etter det. Det har vi ikke sagt. Det som vi har sagt, bare lagt med å rie, det er det at vi tar med kvotene som er bare sammen nå, og det tølene finnes. Vi tror som eisen i årene oppe på sølene, så er det mye alt det sammen til å være det siste 20 årene. Det er bare det siste 4 årene kvotene vi helt til, alt de 20 årene frem undan her, nek minne. Og tog har vi sagt det, og eisen vi tror som kjøttet oppe på sølene, så er det det samme som man har haft om det ikke var fiskvinner i skipet. Men vi kunne ikke gjøre av hvordan Hans Hansen vel å drive seg virksomhet. Vi kan helst gjøre erskvåsen som jeg kan skåre og sier, vi tar med kritikken vi får fra Hans Hansen daglig, det tåler vi selvvande. Men vi tar bare visst at selvvande til han utgjør som Hans Hansen tidlig til sine fyrtøk. Og jeg ønsker kosten i alt det beste, det var et Hans Hansen, hvor skulle jeg ikke snakke annet? Og jeg ønsker eisene at jeg har med som tar mennelig oppsagter, jeg ønsker at, og jeg vil ikke at jeg gjør det, ja, nåt skip, det kvot som er bare sjøvnen, hadde fremme en stor kvota, at det var mulig å få et funnt virksomhet, og jeg har fullt av det, bare Hans Hansen, og at ærer og andre vindesfolk, bare her nord i Atlantet, for å klare seg funnt, vi tar mulig som er, det er ivis unga løt jo. Takk for Høgne Høydal, så er det Aksel Johansen. Nu har jag sett omkring EU-skuld och Emilia här har sagt att Hans Hansen sier avsatt. Det är alltid inte det som vi säger. Vi ser nu är det sjönvart någon tar man tåsar kött det kan vara man sagt att man sagt rätt eller det är inte rätt som man säger. Det som vi säger om någon tvinneskrivet. Det är att nu är jag att rymelier. Och orsaken säger man är rymelier till som hickar efter kvoten i Barentshamn. Så är de 22 000 och ett landa tons och i 2018. Hickar man efter kategori med alla söndags 20 år så är det gå 22 000 tons. Hickar man efter kvoten från 1995 helt fram till 2013 så var det omgått på 22 000 tons. Och de röjröjene som var här från man omtatt jag fick 45% utlåta och har köpt hinne 15%. Då säger att man säger att man teacher flat man är orimligt att bruka det. Men jag vet väl att för Jans Hannes helt till att skilla Peter Reka vi en skipen Feimon eller hur ska han lägga det rättes till tog outcher och tar vi stora viring för det att du ska ta det outcherna och inte några andra och det kan också väl vara att du helt till alltså som utlite ner för Barentshavn och fiskfinnskipan ska vara så nice men det är alltid orimligt att säga att man teacher kvot för att det går ta 15% för du kommer in och får upp på söl och tid och hinner bära ruina köpte 15%. Tack för det här stäcka vet och så är det sista spårningen från att här Carbegy Saxen ut i salen. Ja. Oj. Ja.
Jeg har en vimersing for Etve og en spurning fra Daniel Skalom. Så vet jeg ikke, skal ta vimersing og en spurning? Hvis du kan klare så ser han bare om som løy. Vi tar ikke vi færre igjen til panelet og fra tre. Det var så Okay. fyr. Vimersing for Etve. Ja, det skal være helt stort når man sitter lust etter i kveld. Og det som er alltid øyelig viktig, som er alltid at man ofta glemmer å takke vi, det er særlig heimaflåten, hukaflåten. Det vil stå på en nekvar, da makreleren ble rettlandet aktor til. Da hadde vi rettlandet til vi er røyna vidt om hukaflåten ikke kunne få en parst. Og det ble sagt at det bærs til at gjerne nekka vi etter, da man ikke har trål, men tar som får oss ved trål, vanlig trål, tar fiske helst makrel ved trålen. Så øyne hvor kan halte en enda og en skip, det kan østene ønske med huka, og ønske med lunnskip. Og tar man så teker og minka kvotene vi 15% og køyrer 6.500 eller 8.500 ut til menneskekvoter, så kommer det at det som jeg husker om, det er mennesker attenfor alt det til. Og det er et lunnskip som sier at de får ikke løse atter, og det er et barnskip som er selt. Og så sier man bare, ja, men det er et vel. Men det som jeg halte, man må også minnes til at det er altså arbeidsfolk og mennesker attenfor alt det til som vi samt diskuterer om. Og det må ta vidt med flita kvoter og midtelen når man og er sikker i at mennesker kvoter det kommer til trøst. Og det samme var ikke alt det kommer til trøst til Alaska skal gå opp. Men glöm ikke til at det er inntøkker, det er personer attenfor seg, det er familier som lever av seg vinnene. Og Løytlands spårning, eller bimersing, nå sier Høgne Høydal til at det skulle være 4-6 tons i Flemiskap. Men er det noe som så fer til tar som virkelig har strøst her ivrig, det vet man ikke. Det er selv nok helt annet. Det står øvelse i øtlens ned, men glöm ikke at det er familier som lever av fiskmenn, og i det. Så man kan ikke bare gjenge og spille lotovisning i røyne og kører det rundt alle æresten. Ja. Det er mennesker 18-4. Takk for. Takk for vimersingene, og nå hang du nesten fast vid Daniel, så jeg var skatt til Joe, og så aller sørste spørningene kveld, Ja, Daniel Skalom. Ja, det er fiskedelsskipene som er tilhengere av, og som jeg egentlig har vimersing til. Og det er at spørningen er hverandre til faktisk alle er valgt en løgting. Det er nå vår fiskedelsskipene vært i gildig i 20 år. Og i løgtingen har det vært tåsa om at fiskedelsskipene er årsaken til de vanlige støvene og i stående. Det er så ikke samtidig. Og så tåsa man om at visendalige tilrøringen skal være tungt veende. Det er for så vidt ikke så øyelig av samtidig. Men nu att man attackar där är så skiparna och för att bruka kvoteskiparna stänger fyra. Men det som är alltid alla avtal och värst. Det är att tynche onkan tog i ötla så 20 år. Onkan tog har skaffat sig en visendalia tillröjning som då själva alla tvinnar snacka om. Hon har onkan tog finche en tillröjning vi stöje och i fiskedelsskipan. Det är omkant gjort. Axel tar sig om troblökar och kollisioner. Det är just tog att vi får tillmäle ut från den här kvotaskipan. Och det är omsett till det på ett år till få det. Det ger en troblökar. Och jag var en fonte kvar ISIS, två mans från ISIS blev spurt om det var bitten om att göra tillmäle ut från kvotaskipan. Så sa nej, det var omkant bitten om det. Så där spårade de då att det just det var bitten om det och då sa det ja. Och jag hade till en håan och med det laktningen som stående att man för fra en skipan som var i galtan i 20 år utan att man har gjort att han avmärk att bia om tillmäle utfröse var signal utfra grundtankarna och i fiskedelsskipan. Det grundtanken i fiskedelsskipan är slett inte det samma som en kvotaskipan. Och jag hade till att hvis vi gör för det här nu så är det torsförsta förungarna för utanlands att ta som fiskevinnar. Det tar helt i fyrta torra spott vi sätter kym för i öron i utlandet att man har haft den här skipan i 20 år och omkande görs sig så mycket närlagtor att man har by om ett tillmäle utfröse skipan. Halt! Det är halt bort ur vi hvis det vill görs. Och det är skam för i alla lökningslinjer.
Det är en håan mot okra 1000 år gamla lagting. Ja. Kanske mer en vimmersing från Daniel i skala här att ändans. Jag vet inte om det hever ho till att Holstut kommentera att Arne vid komma till ta punkt vi skulle runda av Axel markerar och hökne. Ja, så är rätt samt vid Daniel och han ska säga akkurat vad lösningen där. Men världen är ju han att alla första skipan så fiskefröingar normalt till nyårsskor som ligger över 20% och upp på 30%. Och sjåan vi tycker vinnaren inte under vi tog så ständigt lökting här och ta vara ett råk av kvarjonar. Och det är ovirligt att här råk ska vara kvarjonar. Det måste finna en löst här bäget här som fiskefröingar och havstovan och vinnaren och splits myntler så samt om hur vi styr och fiskvinner framöver. Det är aldrig öra så en höjtning av parslan samtrunda. Så var det Holstut Hökne och så Jörgen. Ja, då har han nämnt att det firmar avor. Kan inte vara helt rätt på om man inte hos alltid har ett mätte hos havstånd. Det har aldrig man gjort. Men som vi skiljer dagarna så är man nästan på ett mätte. Och det är ett mätte nästan från en utanlands överstående som döms ISIS. Och ta omsättning att land nu skulle göra samma lån. Så skulle det här ISIS att landa få att här godkända av utländska stånd. Utan mån till kvart ursäkta det är. Så kanske vi får rätt på det nu. Vi får det här just. Det är väl nöjt att för att få vidkänt och skipan som du ser ut i hemmen så vi får skulle få bruka det i marknaden för att få bättre pris för fisk. Holstut Jörgen Lennas. Ja, alltså Daniel Skalen och Gusmin man har rönt att finna till flärferna. Alltså det här tillröjningar som kommer från havsstående har byggt av ISIS kvotatillröjning. Tack kvotatillröjning hur man så bara omsett till en fiskidea tillröjning. Det som man har ångande finna en tillröjning ut från själva fiskidea-kipan. Och ta nyttar inte att kunna sprida ISIS. Det är ju ISIS som utgör tillröjningarna till havsstående som så kommer vi är. Så vi har blivit flera från havsstående har färdigt nu in och vidger fiskidea-kipanna som en kipan. Men tillröjningarna var lugga varit som om att det är kvoter och så har politiker vinna och fröingar var jag samt. Onkel det har vi runt att finna utanvälta att komma in som kommer vi öron egen hejna och vi kommer att bli kvastra vår väck som så kallade fiskefröingar. Alltså det är inte kvar som helst som kan gänga de bona och galna. Nej. Så Daniel är pura rätt. Låt oss pröva att få en utanvälta mätning av oss ner och havsstående och ISIS till att det samma. Du kan inte sprida ISIS som havsstående. Tack för det. Nu är Carl Birger så smått börjar att fyrröka rötterna till Sinja 4 och tar vi för ända som säger är vi Tjausansson. Jag kan huxa med allar skönast. Vi tid har sett karaktera. Se 8 ting firmar. Vi börjar i hästen ända till här just insen. 8 ting och fisk vi nu i bandet som kan toa tickara skosmal karakteren det går i början av syntor uppåtne. Den 8 ting hvis det har brott så kör det hackar karaktär. Just insen tog jag 5 till 6. Kvar ska till för att du kör hackar karaktär. Bra i sämja. På mycket sen 6,5 krävs du så en kvar ska till för att du kör det hackar karaktär. Högn höjda tog jag 6,5 kvar ska till för att du kör fisk vi nu i bandet hackar skosmal. Att vi får präkva ståndsrökten för att kan komma i fasta liv. Jag kan skåra tog jag och skosmal sera vanligt Jan. Vad ska till för att du gör en bättre skosmal? Ja, man då bättre att ta vinnarna vi ut arbete att få en ordentlig fishingship. Axel Johansson tog jag toppkaraktär 8. Vad ska till för att det var lång grupp? Jag vant nog andra för jag more men låt oss färra. Nej, jag har alltid något tänker vi hämta. Jag tycker oss på att hämta till vi vill söka oil över flottan och is nu hemma flottan till närmast framtiden. Så för att få toppkaraktär till några tuttingar mesta som är allt. Bara stunden sen tog jag 4 tal. Vad ska till för att du gör hackar? Ja, det är nog utländska kapitaler. Jag och Niklas tog en lotfast en bottkaraktär ett 2 tal. Vad ska till för att du för lång grupp? Upp på Söland vid strika och ta beina ved. Hade så något på det här och vi hade våra sista åren i för tacka till kun tjej på panelen Jörgen Niklasen, Borrasta Nilsson, Axel Johansen, Jekvan Skårum, Högni Höjdal, Paul Mikkelsen och Bill Justinsen. Jag hade vi för att klappa för dem och Arvid ända vid Tjausansson.
Att rösa oss, ja. Och tack för er som kvällt och kapp för att få att vi är till den fortsatta diskussionerna. Tack för det.